lyssnar på avsnitt 308 med Spelsnack. Och idag är vi jag, Amanda, och vi är Oliver. Jajamän. Och så är vi Johan. Hej, hej. Och sen så har vi Jimmy med oss i tanken här, för hans mikrofon fungerar inte. Fortfarande trasiga. Precis. Så vi kommer att i det ämnet vi pratar om idag ha med hans åsikter helt sonika. Men det kommer vara jag som framför dem helt enkelt. Hans åsikter om vad, Amanda? Vi kommer att prata om förra decenniet. Det är förra året också faktiskt. Men decenniets bästa spel. Helt sonika. Så 10 år har gått och alla dessa spel som vi har fått uppleva och har fått älska ska vi nu gå igenom. Vi kommer ha en topp 5 per person som vi kommer att dissekera någorlunda. Börja på position nummer 5 och sedan så tar vi oss stadigt till våran första plats. Mm, så vi tar femte och sen nästa person sin femma och sen nästa persons femma och sen fjärde. Ja, men och exakt. Amanda, så vi går liksom inte igenom person för person. Nej, så, och du har som sagt Jimmys lista här som vi ska framföra och snacka skit om. Och även som jag gick in lite grann på förra avsnittet så vi har resonerat lite som så här, att det här är inte någon form av end all be all lista över de här över det här decenniet, utan det här är våra personliga favoritspel, de spelen som vi tittar tillbaka på och som vi inte riktigt kan släppa, som vi kommer återkomma till. Det har också varit väldigt mycket spel de här 10 åren. Alltså jag försökte gå igenom liksom så här lite och det, alltså det går nästan inte att göra en topp 5. Jag tycker det är jättesvårt. Amanda och Jimmy är bra på det här tydligen med listor. Jag har lite. Vi har ju gjort varsin topp 100 på decenniets bästa spel. Jag har ju gjort en till Loading, precis som Jimmy då. För att vi ska ju liksom tillsammans på Loading göra en unison lista över decenniets bästa spel. Men sedan kommer jag även göra en egen där det är spel som kanske inte riktigt var med i den här sortilistan som vi hade. Kommer vara med på min lista då istället. Men jag tycker att en topp 10 är ganska så solid och hyfsat lätt att sätta. Resten är liksom som ett sammelsurium på något vis. Det känns som att det är väldigt känslobaserat från dag till dag. Och att det kan vara liksom att nej, men på måndag så tycker jag att det här spelet passar bra på plats nummer 13. Det är det jag känner. Det är därför jag aldrig kommer ta mig an och säga topp 100, för att jag vet liksom att nästa tisdag så kan det mycket vara så att den som är på plats 97 går upp eller ner ett par placeringar. Alltså det känns, enda gången jag ens har varit involverad det är något sånt, alltså något så jättestort topp 100 bla bla. Jag tror vi gjorde någon så här de 100 bästa spelen någonsin på GR vid ett tillfälle. Och då var det givetvis, alltså det var inte min lista utan det var redaktionens lista, så vi näbbades och fightades om det där. Och då blir det lättare att distansera sig lite från det också, för man vet personligen att det här kommer aldrig stämma överens exakt med hur jag känner, utan man får liksom försöka fighta sina fighter och kämpa för att få med Bloodborne på något håll. Liksom. Ja, men alltså det är lite en inre strid någonstans när man sitter med de här listorna. För att jag känner att nej, men det här spelet skulle jag på måndag kunna tycka är mycket bättre än det här spelet. Man får liksom försöka känna till när jag gör listan, vad tycker jag just nu? Sen om jag skulle gå in liksom om en vecka igen skulle jag förmodligen tycka att det är jätteolika i relation till vad det har varit. Men... Jag skulle säga topp 10 kan man göra. Jag har gjort flera stycken. Men då är liksom, då hänger man sig inte lika mycket till en sån monumental uppgift. Jag gick in och kollade på min blogg för några dagar sedan och så såg jag så här, min topp 8 av Tarantinos filmer. Och då är det en placering som jag känner att det inte riktigt stämmer. Då hade jag Inglourious Basterds på 4:e och Reservoir Dogs på 3:e. Och idag hade jag skjutit upp Inglourious och ner med Reservoir. Där har du rätt. Så att, alltså för att Inglourious har bara växt och växt. Det är min favoritfilm med Tarantino. Precis. Min är fortfarande Pulp Fiction, men Inglourious är skitjävla bra. Så det är en sån sak. Men då är det också, okej, det är bara en lista på 8 stycken. Liksom. Ja.
Nej, men exakt. Jag tycker bara det känns som att man sitter och fipplar med en sorts 99% grej liksom, för att när det är så högt upp i toppen med de här spelen, så är det liksom att alla de här kunde lika gärna varit på topp 1 på något sätt. Eller liksom, det blir liksom allting bara smälter ihop på något sätt när det, när man grejer med en sån liten topplista, tycker jag. Ja, men det är, man ställer i stort sett fullpoängare mot fullpoängare, vilket kan bli lite knivigt. Men det handlar alltså, ju om min, liksom, min ens hjärna, innersta känsla. Min hjärna accepterar inte sådana här topp 100. Alltså det är, bara tanken på att försöka sätta mig med något sånt gör mig alldeles nojig. Jag tycker att det är roligt. Samtidigt som jag på något sätt kan ibland känna att när jag sitter och gör en sån här lång, stor lista, känns det nästan som att jag för något spel bakom ljuset. Typ som att jag är stygg mot spelet om jag sätter det på en placering som jag mycket väl skulle kunna tycka att det förtjänar bättre. Och sen så kollar jag på det spelet som liksom kanske ligger över. Och sen bara, nej, men det spelet är ju faktiskt bättre som jag känner just nu. Jag vet inte, det är skitsvårt. Det är svårt. Jättesvårt. Ska vi påbörja hemskheten? Ja, ja, vi kan gå igen. Så detta är liksom fem, topp fem, det känns mer rimligt. Ja, men exakt. Sen kan vi väl, precis som du sa innan, Oliver, också säga att det här är ju inte de bästa spelen per definition, utan det här är våra favoritspel. De som vi tänker på ofta och liksom återkommer och reflekterar över ofta och känner att det här kan jag spela om och om igen och det här betyder väldigt mycket för mig. Ja. Vilket tar du på din plats nummer fem, Oliver? Ska jag börja? Det tycker jag. Okej. Okay. Till en början så hade inte jag rangordat någon av de här. Utan det var jag som kom bara in och förstörde för dig. Precis. Jag hade bara liksom fem spel. Och jag orkade liksom inte väga dem mot varandra. Men så den här listan, redan den här topp fem är liksom lite, den står på liksom shifty ground, så att säga. Men på min femte plats så hamnar Breath of the Wild. Precis. Ja, och jag menar, vi ska inte gå in jättemycket på varje specifikt spel. Och vi har pratat om Breath of the Wild så många gånger. Men bara för att summera, alltså, det är liksom ett, i princip Nintendos första liksom AAA open world-spel, skulle man nästan kunna kalla det. I någon form. Efter, alltså i alla fall om man kollar på open world-genren som den ser ut idag. Ja, men det känns lite granna som att det här spelet tog Nintendo in i samtiden. Ja, det är inte orättvist att säga faktiskt. Och just hur de valde att designa den här öppna världen, eller snarare vad de väljer att lägga fokus på i den öppna världen i jämförelse då med vad många andra studios gör med sina öppna världar, vilket är att bara fylla dem med så mycket jävla onödig sidoskit som möjligt. Och det finns ju även koroxids och sånt bajs man kan samla i Zelda, men här är det liksom bara att världen berättar liksom en historia på ett väldigt organiskt sätt, och just det att du bara kan välja en riktning och gå i den riktningen utan någon form av mål eller intent överhuvudtaget och ändå ha liksom ett kul äventyr, för det kommer hända saker under äventyrets gång, och hur fysikmotoren, motorerna och de olika systemen arbetar tillsammans för att bara skapa de här liksom helt unika och vilda scenarioserna som många spelare aldrig kommer se. Det, liksom, det blir min upplevelse. Och det är också en sån grej, liksom den här klyschan att varje gång man upptäcker någonting så känns det som att jag är den första att upptäcka den saken. Och sen bara att man kan klättra på allting. Att det gör det liksom att det känns inte som att det finns några som helst gränser till den här världen. Och det är alltså Nintendo bara hoppa in i den här genren och krossa motståndet på något vänster. Så att det är på min femte plats. Och det är längst ner på den här listan bara för att det finns tydliga grejer i det här spelet som jag känner att de gärna hade fått fila på ett uppföljare. Jag saknar liksom mer traditionella dungeons. Och jag saknar den mer, ska man säga, den mer involverande berättelsen i ett spel som exempelvis Skyward Sword. Men de grejerna de gjorde rätt, gjorde de så jävla rätt, så att det hamnar på min femte plats. Ja,
Alltså det är ju lite synd med det här spelet egentligen för egen del, för att jag ser dess storhet, även att det spelet som jag har på position nummer 5 är ett spel som jag liksom tycker i genren är i stort sett bäst. Mm. Men jag kan hoppa in på din femma då i så fall. Ja, det skulle vi kunna göra, för på plats nummer 5 har jag Horizon Zero Dawn. Ja. Och jag är ingen person som gillar öppna världar direkt speciellt mycket egentligen, precis som jag tidigare har deklarerat, för det är någonting som får mig att känna mig ganska så låst. Nu spelar jag förvisso The Witcher 3 just nu, och i och med att jag har lagt ungefär 70 timmar tidigare innan jag hoppade på den här spelomgången, så känner jag mig väldigt hemma i världen och känner att jag kan navigera mig utan några problem. Så jag tycker om det väldigt mycket också, och det ligger faktiskt på min topp 10. Men Horizon Zero Dawn var ju liksom ett sånt spel som verkligen kom och blåste mig av stolen i en genre som jag absolut inte förväntar mig så himla mycket av. Jag förväntar mig inte bli så engagerad. Jag vill bara inflika. Jag tycker det är kul att du säger att du känner dig låst i en genre som liksom per definition i dess filosofi är gjord för att få dig att känna dig så fri som möjligt. Ja, men precis. Ja, exakt, Johan. Det är ju egentligen så liksom att jag är en person som gillar ganska så mycket kontroll, egentligen. Och när det blir så öppet så att jag har 70-11 alternativ, då blir det liksom svårt för mig att sålla vad det är jag vill göra, vad jag vill fokusera på. Det är därför jag gillar linjära spel. Det är många som tycker att det är fisigt. Men jag tycker att det är skönt att bara så här kunna plöja på i en berättelse och få den serverad till mig, utföra det jag behöver för att ta mig vidare. Så jag är inte så jättemycket för att utforska, även att jag gillar att upptäcka nya saker, om man säger det. Jag gillar att lära mig nya saker, men jag gillar inte att liksom tvångssöka mig till det. Men Horizon Zero Dawn är ett fantastiskt spel som jag fick sånt enormt sug att spela om det, och i och med att det förmodligen kommer en uppföljare nästa år, så kommer jag nog kanske bita tag i det igen i år. Men Johan, vad har du på din position nummer 5? Ja, min position nummer 5 är varken öppen värld ur den synpunkten eller en single player. Min topp 5 är faktiskt Battlefield 3. Jaha. För det är ett spel som jag har spelat väldigt, väldigt mycket det här decenniet. Och ett spel som... ja, det är nog det multiplayer-spelet som jag har spelat mest. Överlag. Känns det lite som att den serien peakade i dess liksom popkulturella värde med Battlefield 3? Ja, alltså de hade ju haft Bad Company-spel innan dess, men huvudspelen då, det var ganska många år mellan så sett, 2:an och 3:an. Ja. Och det var väldigt, väldigt stor skillnad på dem överlag. Och jag vet inte, det var någonting med hur det låg i tiden när det kom. Mm. Och först så spelade jag det mängder på datorn, sen spelade jag mängder på Xbox 360 också. Med plebbgänget på konsol. Så jag vet inte, det var ett spel som kände det behövde vara uppe på den topplistan. För det var väldigt bra. Jag tycker inte det är någonting i Battlefield efteråt som har toppat det riktigt, även fast Battlefield 5 är väl i närheten. Men än så länge har jag inte riktigt toppat det. Riktigt bra expansioner till det spelet. Ja, särskilt Close Quarters tyckte jag var skitroligt. Och det var lite på den tiden också att det kändes typ okej att man var tvungen att betala för det också. För att det var ett annat klimat. Ja, precis. Den förväntningen om att man ska liksom få gratis material hela tiden fanns inte. Och det fanns liksom inte heller, inte som jag minns i alla fall, något mikrotransaktionssystem. Utan... Man betalade för en expansion, och den expansionen innehöll mycket liksom, den hade massa av innehåll. Den jag kommer ihåg som var underligt, och det fanns nog redan på Bad Company 2 tror jag. Det var väl det här typ att man kunde betala med riktiga pengar för att låsa upp alla saker. Det var väl det enda som var typ lite underligt så sätt, men ja. Det kan man ju diskutera. Det konstigaste för den tiden var väl det här med att EA hade det här att man var tvungen att betala för en licens för att kunna spela online typ. Online pass. Precis. Den har ju dött helt och hållet. Det var väl det underligaste från den tiden typ. Men nej, det spelet överlag alltså.
Mycket roliga banor och det är nog till this day liksom Jimmys mest spelade multiplayer-spel också faktiskt. Han spelar nog helt galna med det. Jävla mycket han har spelat det. Alltså det är liksom väl över 1000 timmar. Jag har ju inte spelat det så mycket då. Men jag har procentuellt jämfört med andra spel så är det nog det mest spelade spelet jag har. Mm. Jag tror jag har spelat Halo 4 1400 timmar. Mm. Eller Halo 5 menar jag. Halo 5. jag mängdspelar inte så himla mycket. Det fanns ju någon form av sammanställning man kunde göra på PlayStation-appen. Och PlayStation är ju den konsol som jag faktiskt spelar mest på, skulle jag vilja påstå. I och med att det där jag oftast recenserar spel, alltså jag spelar en hel del på Switch också. Men PlayStation 4 är ändå överlägsen. Och det spelet jag har spelat mest i år, det är Nier Automata som jag har spelat 24 timmar. Så jag har spelat många spel, men jag spelar inte så mycket i varje. 24 timmar, det känns som att varenda spel är typ så långt vid det här laget. Det var inte den där ihopräknaren som var typ så här, typ visar att folk hade spelat typ sjuka mängder så här, totalt alltså, och grejer. Jag fick 1875 timmar och skulle jag spela de här 46 spelen som jag har spelat på PlayStation 4, hade jag spelat alla dem i 24 timmar så hade jag inte kommit upp i den nivån ändå, utan då är det på, jag tror att det är på 900 någonting. De måste ha tänkt lite fel där någonstans. Ja, men alltså det måste typ ha räknat med Netflix eller någonting sånt, men det blir lite galet. Då har de ju tänkt fel, för sådana saker borde de ju typ bara kunna lägga som ett filter och räkna bort. Ja, och då blir jag också lite så här förgrymmad, för jag tycker sånt kan vara ganska så kul. Så jo, då hade jag ju gärna sett att de liksom kunde kategorisera bort Netflix, att man hade kunnat gärna få en flik typ att de har streamingtjänster så här många timmar. Det har inga problem med. När en sak inte stämmer på det sättet, hur vet man att resten av statistiken stämmer? Exakt. Då faller alltihopa. Ja, men precis. Det blir lite brunt på det viset. Jag tror min topp på PS4 år var nog Days Gone på 70 timmar. Jag tror inte att jag startade med PS4 det senaste året. Men det är nog, det är till och med urkopplat helt. Men Johan, så du bär dig åt. Noob. Som sagt, det låter som en hårfön när man startar. Nej. jag tänkte kan du göra mig en tjänst, Amanda? Absolut. När du kör Jimmys lista nu. Kan du göra det i en jättetöntig röst? Nej, det vill jag absolut inte göra. Så bara, nummer 5. Åh nej. Okej. Jag tycker inte tvinga dig. Vad är hans nummer 5? Vad bra, vilken tur. Nej, men jag ska börja med att i alla fall berätta hur han har tänkt kring sin lista. För han har skrivit någon form av liten motivering kring sin topp 5 i sig. Mm. Och då säger han så här att topp 5-listan är ihopsatt av spel som återuppväxt äventyrslustan i spel på det sätt jag kände när jag förlorade mig i Pokémon Röd när det släppts i Sverige. Det dessa spel har gemensamt är att det är värdar för mig att utforska platser att förlora sig i. Och hans position nummer 5 är Hollow Knight. Mm. Och han säger så här att Hollow Knight är skickligt uppbyggt där varje ny tunnel leder någonstans spännande. Till den grad att man 20-tals timmar in fortfarande hittar nya områden trots att man trott att man redan har sett vad kartan här har att erbjuda. Världen är dessutom uppbyggd på ett logiskt sätt enligt hur områdena är placerade, vilket gör att platsen känns levande från första stund. Han har ett dokument där han har skrivit de här motiveringarna. Precis, jag har skrivit det i chatten. Ge mig dokumentet så gör jag det i en dum röst. Nej. Jag har inget dokument. Okej. Tråkiga ni. Ja. Hollow Knight är bra. Ja, alltså jag har inte spelat det så värst mycket. Nej, jag tyckte att det var bra det lilla jag spelade, sen blev avbruten av någonting annat. För jag började spela det typ sista dagen på min semester. Mm. Det är ett spel som känner att det blir jobbigt att ta upp igen också. Ja, jag har kört det. Så jag upplevde som att man körde typ det första området och liksom där. Och sen, nu känner jag att om jag skulle börja sätta mig och spela det igen skulle det vara jättedålig och skulle bara börja och inte orka. Och också liksom inte riktigt veta var man är någonstans och vart man lämnar. För att jag har försökt komma in här 2 gånger och jag ser ju
var Jimmy kommer ifrån. Det är ett väldigt väldesignat spel med alltså klar passion och intelligens bakom dess design. Ja, och stämningen är ju dessutom på topp. Ja, och det är väldigt snappy i liksom i rörelserna och striderna. Jag kommer dock inte in i det. Och jag har nog accepterat att jag inte kommer göra det heller. Men det är en, ska man säga, en värdig plats på hans topp 5, tycker jag. Ja, absolut. Jag tänker att vi ska tassa in på position nummer 4, Oliver. Vad har du där för någonting? Där har jag God of War. Det säger du. Det säger jag, ja. Jag har älskat serien liksom sen det första spelet till PS2. Men kände väl någonstans att efter trean och alltså storyn spårade ur och Kratos som karaktär var liksom inte mycket att hänga i granen till slut. Alltså, ettan var länge det bästa spelet i serien. Bara för att det var liksom en klassisk såhär, grekisk tragedi om en nedbruten man som har sålt sin själ till djävulen i princip för liksom personlig makt och styrka och sen fått det liksom att det kommer tillbaka och biter dig i röven till slut och du måste ge dig ut på ett äventyr och städa upp gudarnas liksom mess för att då i utbytes för att få glömma den här trauman han har genomgått som plågar honom. Det var liksom bara en lätt handling att följa och lätt att engagera sig. Och sen så som sagt, det spårade ur Kratos, gjorde massa dumma beslut och man var inte längre på hans sida. Så efter trean kände jag att det finns inte en chans att de kan fortsätta på samma spår utan att göra någon form av reboot. Men på något sätt så lyckades de och de fick också de föregående spelens berättelser bli bättre på något sätt för att de låtsas inte som att det inte hänt utan de... Alltså jag kommer på alla engelska ord först. Det här är varför jag är en så dålig podcastare. Alltså acknowledge, du vet, ordet. Alltså att de medger bristerna med den här karaktären och verkligen linar in i det och får dem att reflektera över det. Och sen, jag är bara en sucker för välregisserad action med djup som sträcker sig både till liksom, dess drama i berättelsen och dess stridssystem. Och det är liksom ett close combat actionspel i stil med föregående spel, men ändå med den risken att de verkligen tog ett steg tillbaka och tänkte, vad kan vi göra för att få detta att kännas så dramatiskt annorlunda och nytt som möjligt samtidigt som vi inte liksom går bort från vad som gör serien till vad det är. Det är ett grymt snyggt spel och ett väldigt rörande spel också. Alltså, bara det att man tar en karaktär som Kratos och gör honom till en förälder. Och inte bara det att man gör honom till en förälder utan att de faktiskt gör det till ett centralt tema till berättelsen. Liksom vad det innebär att vara en pappa. Vad... Jag känner att en rap är på väg hela tiden. Vad oväntat. Den eviga rapen. Ja. Den sitter liksom i strupen och jag bara... Ja, men alltså det är en berättelse om rädslan att liksom ge våra barn våra sämsta sidor. Och det är bara så mycket hjärta i det. Och sen, alltså det, som sagt, där är liksom ett typexempel på vad jag vill se mer sån här AAA-serier göra. Liksom att man vågar bara, som sagt, ta sig tillbaka och liksom hantera... Ingenting är heligt. Släng ut allt som inte måste vara där och verkligen approacha det från ett helt nytt perspektiv. Det är någonting jag känner att Gears behöver och har behövt väldigt många år nu. Och God of War är liksom som sagt det bästa exemplet på vad som kan hända ifall man verkligen vågar göra det språnget. Ja, vad fint summerat, Oliver. Tack. Det kändes väldigt vad ska man säga? Djupt analyserande. Samtidigt som det var kortfattat. Med drapar och... Kanske inte nödvändigtvis dem. Där kom den. Vad härligt. Nej. Jag är glad för din skull. Ja, tack.
Johan, vad har du på position nummer 4? Jag har Elder Scrolls Skyrim på den här positionen faktiskt. Och vad är det med det som du tycker är så himla fint och bra? Ja, innan detta spelet så hade man ju spelat Oblivion. Och de är ganska bra på att vara långsamma och släppa deras spel. Så man får ju ofta vänta innan man får nästa. Det är det som gör dem speciella också. Ja, helt klart. Och ja, samma år som Battlefield 3 till och med. Ja, det är 2011. Det var mycket spel då. Ja, men det är väl en, liksom, här har vi ju den öppna världen då. På deras sätt. Och det är ju liksom hur det finns liksom den stora mängden uppdrag och hur man vandrar runt i den här världen och bara kan hitta liksom små grottor och tömma på prylar och grejer. Visst är det svårt att sätta finger på vad det är som gör det så speciellt. Jo, och sen ska du spela flera gånger på det sättet att du kan göra olika typer av karaktärer som du satsar på olika perks i det här stjärnteckenträdet. Så man måste inte spela samma varje gång heller. Ja, det är svårt att sätta fingret på. Nej, jag vet. Eller skålspelen faktiskt. Men det är väl liksom... Det är en annan värld att verkligen bara bosätta sig och leva ett annat liv. För det är inte en värld på det sättet som man liksom ofta tänker på idag heller. Liksom GTA-öppna världen som... Eller Ubisoft-öppna världen liksom. Det har inte samma fokus på en berättelse eller ett narrativ. Alltså, det är ett spel som uppmuntrar dig till att bara gå iväg och göra vad fan du vill. Ja, alltså Skyrim är verkligen... Man skulle nästan kunna skita i main questen och det spelar liksom ingen roll. För du har liksom annat att göra. Du kan få varenda öre liksom... ska man säga? Your money's worth. Liksom, utan att ens röra main questen i princip. Och det var det första spelet i den serien som jag liksom kände mig som jag fick modet till att testa, för att de hade gjort några grejer med character progression och grejer, strömlinjeformat det lite. Ja, alltså Oblivion var jätteunderligt. Jag spelade aldrig klart det, men jag spelade nog ganska många timmar i den då. Men det var ju väldigt underligt om man jämför de två. För det var ju typ det, världen levlades med dig så att du fick aldrig någon, liksom, någon form av motstånd alls, och det var allmänt underligt det spelet. Så Skyrim rättade till ganska många saker. Men alltså, sen så, jag menar, chansen är att du som lyssnar på detta vet exakt vad vi pratar med Skyrim, för att alla har spelat det spelet. Inte jag. Okej, förutom Amanda. Det har ju sålt så jävla bra, och det, liksom, det har fortfarande ett liv, alltså nästan 10 år senare, folk spelar det fortfarande. På PC är det mycket för moddarna så sett, men liksom överlag så är det ju liksom att det har blivit nästan som så här, man brukar skämta Resident Evil 4 att det har släppts så sjuka många gånger, men Skyrim har också släppts på nästan typ alla konsoler nu. Ja, det har till och med nästan släppts på brödrost. Ja, men de vet ju, de hade ju någon sån här typ skit på E3 där de sa att de skulle släppa det till något kylskåp eller sån här skit. Alltså, det var väl Alexa var det, så du kunde typ gå, spela Skyrim via röstkommando. Precis. Med hjälp. Men det har liksom ett långt liv det spelet, och det har haft en enorm impact på popkultur. Bara saker som liksom I Took an Arrow to the Knee och alla memes som kom, och Dragonborn, Fusroda, och det har verkligen satt liksom sina spår. Det ska bli spännande att se med nästa spel när det kommer. Ja. Kommer det om några år? Ja, säkerligen. Ja. På min position nummer 4 har jag ett spel som jag tror att vi kommer få anledning att prata om lite mer sedan. Men där har jag The Last of Us. Mm. Och det här är ett spel som verkligen... Jag tyckte fångade mig riktigt starkt ända från starten. Även att jag kan tycka att det lider lite grann av Naughty Dog-sjukan. Just med att man helt sonika skjuter på tok för mycket
Och att det blir ibland att fokuset riktas fel. Just därför. Jag tänker framförallt på en sekvens där man ska smyga sig upp i ett hus och åta en sniperposition, och så kommer det en stridsvagn och så är det massa fiender, och sen så kommer dessutom massa runners och clickers, och det är så fullkomligt onödigt. För att berättelsen är så himla central i The Last of Us. Så att egentligen så borde allt skjutande vara mer sekundärt än vad det egentligen är. Men just berättelsen är så fantastisk. Och hela liksom den här resan som känns som någon form av roadtrip genom fantastisk natur och så fullkomligt krossad värld. Det är vackert alltså, i sin misär på något vis. Man vet också liksom hur uppskattat ett spel är när man har liksom en topp 5 och det hamnar på tredje plats, och man lägger mycket vikt på varför det inte hamnar högre. Ungefär som att man måste förklara sig. Ja, men alltså, det är ett fantastiskt spel. Och så är det bara. Kommer på PS3-versionen så var det otrolig teknisk prestation också. Ja. De, liksom, de tänder den maskinen till den liksom yttre gränsen, verkligen. Mm. Ja, jag vill inte tillägga så jävla mycket, för det, vi kommer prata mer om det sen. Exakt. Jag tänker att jag håller mina hästar då lite grann också, precis som jag tänkte. Nej, alltså du kan prata om det hur länge du vill. Jag försöker inte tysta dig, utan jag, nej, bara jag kommer att säkert göra inlägg sedan också. Så jag tänker att vi går vidare till Jimmys position nummer 4, som vi redan har pratat om, för där har han The Legend of Zelda Breath of the Wild. Och om detta spel säger han följande: Breath of the Wild är ett spel som fångar in allt jag gillar med spel. Uppmuntrar till att upptäcka världen på ett sätt som är ett enbart... Uppmuntrar till att upptäcka världen på ett sätt som ett enbart en serie... Den här Jimmy, meningen... Det ska nog bara vara som enbart en serie med så lång historia som Zelda har kan göra. Mm. Namn man känner igen vill man gå till eftersom man vill se vad som gömmer sig där. Och det finns alltid någonting av värde att hitta. Ja, och det, jag håller med. Ja, vi har pratat om det tidigare. En dag kanske jag kommer att ta mig an det också. Men som sagt, jag ser verkligen vad folk tycker är spännande med det. Just det här liksom med att du kan göra vad du vill. Men att göra vad jag vill, det är för mycket press på mig. Så det är inte, nej, men det, en personlig det finns där liksom, det är ingen brådska. Ja, nej, någon gång kommer jag förmodligen att testa det. Nu är vi uppe på våra pallplaceringar här. Mm. Oliver. Brons. Mm. Position nummer 3. Bloodborne. Är position nummer 3. Och det här är också ett spel som vi har pratat om så jävla mycket. Alltså, det är bara ett eldprov som man aldrig glömmer. Det är liksom där pojkar kommer för att bli män. Det är beklämmande svårt alltså. Det är svårt, men det är också som sagt också en gammal klyscha. Det är svårt, men det är rättvist. Det ger dig alla verktygen du behöver för att liksom överkomma de här hindren helt på egen liksom eget bevåg, och de ger dig liksom grejer som co-op och annat. Det är liksom det som jag säger, typ jag har haft kompisar som inte riktigt vågar sig in i det. Och säger att jag orkar inte liksom bara dö. Och, det, och folk, fansen kommer håna mig för jag kör det i co-op. Och jag känner alltså, skit i allt det där. Alltså, det finns inga fel sätt att spela de här spelen. Och av de här Soulsborne-spelen så tycker jag Bloodborne är det absolut bästa. Och det beror mycket på settingen, att de här liksom viktorianska, Lovecraftian... mardrömskonstverk, estetiken som bara är helt oförglömlig.
Och det är alltså... Ja, alltså det är ju inte bara mörkt, utan det har ju någon form av karaktär som är väldigt svår absolut. Att glömma. Även jag som inte har spelat Bloodborne speciellt mycket. Och det känns som att mitt minne av Bloodborne är i stort sett att jag gick in i en gränd och sen dog jag. Mm. Men själva visuella minnet det, är ju så liksom så pass starkt. Mm. Ja, men det är alltså som sagt det är ett snyggare Dark Souls med lite mer strömlinjeformad presentation. Alltså att, för i Dark Souls så finns det ju ännu fler olika variabler. Att du kan spela som magiker och du kan spela som liksom riddare eller mercenary och hela den skiten. Här är det mer att det är mer liksom redan på förhand inriktat åt ett visst håll. Och sen finns det givetvis olika sätt du kan skräddarsy din karaktär inom den här, inom det här hållet, men det är, du har inga sköldar exempelvis. Det är ju många som när jag spelar Dark Souls så gillar jag att spela med sköld och blocka slag och grejer, men här är det helt fokus på positionering och dodgande och att som med skjutvapen exempelvis, att du använder skjutvapen för att parera fienden precis när de ska slå dig så att du kan göra en sån ripostattack. Och bara en sån liten mekanik som gör att när du blir slagen och förlorar liv så har du några sekunder på dig att liksom hämnas, liksom slå fienden och så får du tillbaka lite av det i livet. Vilket verkligen uppmuntrar den här liksom aggressiva spelstilen som de ville att spelaren skulle anamma. Jag menar, alla fiender är så jävla vackert groteska i sin design och bandesignen är typ alltså förmodligen det som gör spelet och Dark Souls givetvis mest speciellt, i och med att du genom att utforska banorna, det är inte en öppen värld utan det är liksom, tänk mer Castlevania-hållet liksom att eller Metroidvania-hållet kanske till och med, att du har liksom en bana som du sen kan utforska från andra vinklar och du öppnar upp genvägar för att liksom låsa upp permanent progress och det är bara ett så grymt tillfredsställande spel. En ändlös cykel av paralyserande nederlag och endorfinsprutande segrar. Det är liksom, alltså att klara det spelet var en av de mest bara tillfredsställande grejer jag någonsin har varit med om. Ja, alltså det är ju fantastiskt när man känner så om ett spel. När någonting är så svårt så det känns som att man håller på att fysiskt gå upp i atomer. Första Ni no Kuni var så för mig till exempel, att sista bossen, den var så brutalt lång och utmanande och utmattande rent psykiskt. Så efteråt, alltså jag var ju typ anfodd och visste inte hur jag skulle ta vägen. Ja. Och typ kröp på golvet. Jag hade ju försökt att liksom klara den hur länge som helst. Och när det väl var slut, då var det ju liksom en frigörelse utan dess lika. Jag kan tänka mig att Bloodborne är lite likadant. Även att Bloodborne förmodligen är typ två gånger så svårt för mig. Som inte är så bra på tv-spel. Alltså jag har inte spelat Ni no Kuni, så det kan jag inte säga så mycket om. Men din favoritgenre, japanska rollspel. Ja, precis. Fuck that. Nej, men jag, alltså... From Software är jävligt bra på att liksom gå den här balansgången mellan svårt och tillfredsställande. Att det är väldigt sällan som det är så svårt att när du dör så känner du fan också, jag kommer aldrig klara detta. Utan du känner hela tiden att du är på väg någonstans, att du lär dig. Och du liksom varje gång du dör så är det som sagt en learning experience. Det är någonting som även Celeste lägger mycket vikt på. Att oh, det gör så inget på, ja. När du dör. Precis, det gör inget att du dör. Varje död är liksom en learning experience. Och man identifierar liksom, vad var det som gjorde att jag inte klarade mig den gången? Vad behöver jag göra bättre? Så att du blir hela tiden sporrad av din egen liksom prestation, vilket är jävligt smart. Ja, men de typerna av spel, de är ju som verkliga livet. Liksom. Man måste verkligen öva om man vill bli bra på någonting. Man måste lära sig av sina erfarenheter och man måste ta med sig vad man har i bagaget för att kunna ta sig an det som ligger framför ens fötter. Mm.
Alltså Dark Souls och Bloodborne är faktiskt inte så jävla svårt. Liksom. Alltså, om man tar moment-to-moment gameplay så är det inte mycket svårare än vad andra sådana actionspel är. Typ Devil May Cry eller whatever. Skillnaden är att det är mer oförlåtande. Det utmanar dig. Eller snarare, det litar på att spelaren ska klara sig utan massa hjälpmedel. Som checkpoints. Liksom. Från software skrattar i ansiktet på checkpoints. Och när du dör så förlorar du alla dina pengar eller dina souls eller dina blood echoes, och du får en chans att hämta dem igen, men bara om du kommer till den platsen igen. Så att, härliga tid. Ja, så att liksom, som sagt, moment to moment, inte jättesvårt, utan det är liksom just hur oförlåtande det är. Att om du inte har full kontroll på situationen, och du underskattar även den minsta fienden, så kommer det liksom bita dig i röven. Så att det förväntar sig mer av spelaren än många andra spel. Vilket spel gjorde för 20-30 år sedan. Ja, absolut. Jag menar, alltså, jag har klarat Lost liksom, Levels. Ja, jag menar, jag har klarat Bloodborne och Dark Souls, så det är liksom, det är inga problem nu, men jag kommer aldrig klara liksom Ghost and Goblins till NES. Nej, men det är ju svårt för att det är dumt. Allvarligt talat, Ghost and Goblins, det är bajs på ett fat. Jag vet inte, där har du har åtminstone liksom inga extra liv. Du behöver aldrig vara orolig för att liksom behöva göra om hela spelet. Nej, men det är till och med så förnedrande dåligt, så att när man förlorar liksom sitt första steg på livet, då blir man av med rustningen och springer nästan näck. Ja, så förnedrad blir man och hur dåligt det spelet två är. Gånger. Nej, men så att det är liksom, det är så oförlåtande och så svårt med dagens mått mätt, liksom när du har checkpoints och du har alla de här grejerna, och liksom i Nintendo-spel där de bokstavligen frågar dig, du, vill du att vi gör detta åt dig? Vilket, det är liksom en feature som är skitbra för liksom ungar och folk som inte är jättebra på tv-spel som bara vill komma vidare. Men från software gör inte sådana spel. Och jag tror att liksom spelare som har varit med lite, varit med i svängarna liksom i några decennier vid det här laget, tror jag saknar den typen av utmaning, och det är därför Bloodborne och Dark Souls har haft sån slagkraft liksom. Ja. Oh. Johan, min vän. Jag tycker vi kör dig, Amanda. Varför då? För att då blir det jag, du, Johan, du. Så att det inte blir du på två gånger på rad. Okej då. Det kan vi väl göra. Ja. Förlåt, Johan. Det är okej. Okay. På min position nummer 3 så ska vi återigen prata om odöda. För att på min position nummer 3 så har vi första säsongen av The Walking Dead. Mm. Och jag hade aldrig kunnat föreställa mig hur hårt det här spelet skulle ta mig, faktiskt. Nej. Jag fick liksom beskrivet för mig innan att du som är en lipig person, du kommer vara förstörd efteråt. Och jag tänkte liksom bara så, nej, okej då. Då hade jag liksom ändå spelat titlar som The Last of Us eller Journey. Alltså en hel del titlar som verkligen påverkar starkt emotionellt. Och så kommer The Walking Dead. Alltså det absolut sista valet man gör i spelet. Jag ska inte spoila det. För att jag tycker att man borde spela det här spelet. Om man alltså gillar, om man gillar känslor. Nej, men om man gillar att bli starkt berörd så borde man ta sig an det här spelet. Sista valet. Jag har aldrig gråtit så hårt i hela mitt liv, tror jag. Det är den fulaste fulgråt jag har varit med om. Det var hemskt. Alltså jag satt och ulkade och snorade. Och tårarna bara sprutade. För att det var så hemskt. Och det var ett val som jag kommer för alltid ångrade. För att... Va? Nu vill jag veta vad det är du pratar om. Okej. Okay. Spoiler alltså, för första säsongen av The Walking Dead. Alla har spelat det här spelet. Alltså, och det är gammalt. Ifall du inte spelat det här laget så skyll dig själv. Eller så hoppar du fram 5 minuter. Ja. Hur som haver. Sista valet så är det ju helt sonika att Lee, som är protagonisten som han har spelat som hela spelet, han har blivit zombiebiten. Han är fastsatt till ett element med handbojor. Och
man får välja som Clementine, som man första gången får axla rollen som, om man ska döda honom eller om man ska gå därifrån. Okej, och vad valde du? Jag valde att gå därifrån. Åh nej. Exakt vad alla säger. Alla säger att jag är en så hemsk och dålig människa för det här. Lämna honom där. Men det är någonting som är så extremt skärande i hennes ton som verkligen gjorde ont i hela mig. Och jag kunde inte förmå mig att döda honom. För jag blev verkligen helt bestört över hur hemskt det kändes. Så då tänkte jag att då sparar jag kulan och går härifrån. Sen så vet jag ju med mig att han kommer ju vandra runt kanske i all evinnerlighet som en zombie. Men just då kunde jag inte. Det gick bara inte. Alltså jag försökte resonera med mig själv, men jag kunde bara gå därifrån. Alltså, han är ju fastkedjad, så han lär ju inte gå så långt ifall ingen kommer och biter av hans arm. Men ja, jag förstår. Alltså, för mig, jag valde att döda honom. Inte för hans skull, utan för hennes skull. Liksom, att hon skulle få någon form av closure och inte behöva liksom föreställa sig honom sittande där vid elementet resten av sina dagar. Och så att hon också liksom på något sätt, för det är ett barn vi pratar om, hon måste liksom förstå att hon är ensam nu. Det, liksom, det finns ingenting för henne att hämta hos honom längre. Ja, jo, men precis. Jag och Jimmy har pratat om det här också. Faktiskt första gången som han var med i Skämshögen så diskuterade vi alltså starka känslor i spel och film och tv-serier och sånt där. Och sådant som alltså framförallt gör att man gråter. Och då pratade vi om just det här ögonblicket. Och hans motivering var liksom att hon ska inte kunna gå tillbaka till honom. För att han potentiellt skulle kunna vara levande. Så att döda honom för att veta att han är helt borta på något vis. Men de flestas reaktioner är typ som din, åh nej, kära någon, kunde du? Och jag känner mig som en så extremt dålig människa. Det är bara ett spel. Jo, precis. Men samtidigt så kände jag bara att det här går inte. Jag kan inte göra det här. Jag har inte det i mig. Jag tycker inte du är en dålig människa. Det är liksom det är pest eller kolera i det läget. Men det är, som sagt, jag kände så att hon behöver liksom få lägga detta bakom sig. Hon behöver förstå att han är borta. Ja. Alltså, Walking Dead är ett fantastiskt spel. Jag kommer ihåg, alltså jag blev överraskad av första episoden, men det var nog andra episoden som jag kände att det här är verkligen någonting som, det här är något väldigt speciellt. Och det är när man är på den här gården och man har liksom kommit underfund med att de här människorna som man trodde hjälpte dem faktiskt är kannibaler. Ja, och, precis. Man kan inte lita på någon. Precis, och man lyckas ta sig loss och man får möjligheten att liksom ta hämnd på de här människorna. För att i det läget så är man så jävla arg på dem och man vill se Lee liksom slita dem i stycken för vad de har gjort. Och den första killen, jag blinkar inte, utan jag är liksom inne i så här videogame mode. Liksom, att jag ska döda saker. När jag får möjligheten att döda grejer, då gör jag det. Och så kommer den här liksom, direkt efter att han har dödat den här snubben så får man den här liksom blicken från Clementine. Hon tittar på en som om man är ett odjur typ. Och man får den här notifikationen där uppe. Det står Clementine will remember this. Och det tog mig så jävla hårt. Liksom att, åh jävlar. Det fick mig liksom att tänka helt och hållet på ett annat sätt på vad jag gör och hur jag beter mig. Vad jag säger. Vad jag väljer att göra. Och jag dödade ingen efter det, ifall jag inte absolut var tvungen. Och sen i samma avsnitt när man hittar liksom en bil full av mat och grejer och Clem sa att jag vill inte att vi tar detta. Och då sa jag, okej, vi tar inte detta. Vilket gjorde mig lite sur för att man får ändå sota för det senare, men skitsamma. Ja, men exakt. Det är ett jättebra spel, verkligen. Ja, det är fantastiskt. Nu, Johan. Position nummer 3. Position nummer 3. Där har faktiskt Red Dead Redemption faktiskt. Så jävla bra spel. Det
Det var fasen, det spelade klart det, var det förra året? Nej, förra året. Ja, just det, det var ju nyligen. Jag spelade klart det strax innan tvåan släpptes, tror jag. Får se, har du spelat tvåan? Jag har spelat tvåan, men jag inte spelat klart tvåan. Ja, okej. Okay. Jag har inte spelat ettan. Jag har spelat lite av tvåan. Får se hur många år det kommer ta klart tvåan. Ja, ytterligare 8 år. Nej, men det spelade klart då. Det var förra året. Och mer öppna världar. Men Rockstars öppna världar, det är en annan femma, så ja, de faller inte. Och det spelet slår ju verkligen till mot slutet. Ja. Väldigt hårt. Och eftersom att Amanda inte har spelat, så tycker vi... Nej, man kan bara låta det stanna där typ. Så sett. Men liksom det hela spelet, liksom, man tar sig runt i Vilda Västern, gör dumma saker och kanske vissa bra saker, och så... Mm. Och det är liksom Vilda Västern lever så sett. Verkligen. Det är som liksom fruktansvärt bra. Alltså det var den första liksom riktigt ska man säga, liksom inte verklighetstrogna, för jag har ingen aning om hur Vilda Västern såg ut. Nej. Men alltså den kändes autentisk för mig liksom, att så det var ju liksom det här liksom 360, detta kom väl efter GTA 4 var det väl. Och de hade liksom kommit upp med tekniken tillräckligt mycket för att det skulle vara liksom här snäppet bättre. Jag skulle inte tro att detta spelet hade varit lika trevligt om det var liksom Vice City-tiden, om man säger så. Nej. Så det hade liksom kommit tillräckligt långt för att det ska på något sätt vara liksom trovärdigt med hästarna och allting. Och... kan fortfarande vara imponerad av hur man ser liksom muskulaturen på hästarna när de rör sig. Nej, det är... Och samma sätt blir jag nästan överraskad när tvåan kom. Liksom ja. Hur mycket de lyckades sen då i nästa spel klämma ur Xbox One. Och det såg helt otroligt ut i början när man vandrade i snön och allting. Ja, hästarna ser helt amazing ut hur de rör sig. Och... Ja. Nej, men Red Dead Redemption är skitbra. Nu vill inte jag hijacka din position här, men... Alltså, det är också sånt spel där storyn verkligen är det som tar hem det på något sätt. Mm. För att... det är någonting med Rockstars öppna världar också på det sättet, eller deras grejer. För att man kan bli lite överväldigad med att det kan vara mycket att göra. Men på samma sätt är det liksom bara att göra uppdragen du blir presenterad att göra, liksom, när du har de här bokstäverna på kartan. Det är Rockstar, bara, det är bara att köra liksom. Det är nästan som att det är ett linjärt spel så sätt, bara att du kan välja lite vilken ordning du kör det. Rockstar manipulerar det inte till att liksom aktivt vela runt liksom. De drar aldrig fokus från narrativet och den liksom berättelse de vill berätta. Och det är som, alltså där är ju liksom en värld där det finns hur mycket som helst potential för att vara en riktig så här råbuse. Mm. En cowboy liksom i, jag vet inte om det är, måste vara början av 1900-talet. Ja, det är väl någonting, för att det är väl slutet av Vilda Västern-tiden med Vilda Västern, som detta är. Och liksom lägga typ, man kan ju typ knyta upp stackars jungfruar och lägga dem på tågspåret om man vill, men det är sånt liksom som jag aldrig har gjort, för att jag är liksom så inne i vem John Marston är i det spelet. Och han är liksom en människa som har ett väldigt mörkt förflutet bakom sig, men försöker lägga det bakom sig. Mm. Och det enda han egentligen vill är bara liksom att komma tillbaka till sin fru och sin son på deras simpla, liksom ödmjuka ranch och vara liksom en bonde i princip. Mm. Allt kämpar liksom mot honom hela tiden. Ja, och det är precis som Last of Us är ett spel som, det håller inte tillbaka någonting. Liksom. Det är liksom med så här perfekta slut, med liksom alla lever lyckliga alla sina dagar, det har de inte mycket till övers för. Och just det ögonblicket när man väl får komma hem, som sagt, inga spoilers, men det är absolut inte vad man förväntar sig liksom, när man kommer hem, hur det ska utspela sig. Och det är liksom, är det bara så grymt snyggt skrivet. Ja, jag har nog inte mer att säga så sett. Då går vi vidare till Jimmys plats nummer 3. Ja. Och där har han Outer Wilds.
Mycket har redan sagt om Outer Wilds, men dess största behållning är att det helt baseras på kunskap. Det enda drivet som finns för spelaren är att få veta mer av det solsystem man är en del av. Inga strider, inga färdighetsträd och inga symboler att jaga på en karta. Enbart ens egen nyfikenhet driver på att undersöka någon av de mest fantastiska platser som spel kan erbjuda. Det är någon form av liksom motpol till No Man's Sky. Vad händer när man struntar i att ha liksom 18 kvintiljoner random genererade planeter? Att inte göra som någonting. Som alla känns exakt likadana. Och istället ha liksom 8 unika handgjorda planeter liksom. Ja, men precis. Det känns som att någon verkligen har satt sig och sytt planeterna. Ja. Istället för en maskin. Ska vi fortsätta? Nu var vi Silvi nu då. Ja, Oliver. Vänligen förtälj. Det har vi gjort 23. Det har du. Jajamän. Fantastiskt spel. Definitivt ett av de mest bara liksom oförglömliga spelen jag någonsin spelat. Och alltså det mest välgjorda, levande och fängslande värld som skapats för ett spel. Jag vet inte, kanske, ärligt talat. Det är så grandiost också på något vis. Så det är väldigt imponerande att man har lyckats få världen att inte kännas som att det bara är mängdgenererat på något vis. Utan det känns som att allting har verkligen lagts ner så mycket själ i. Och det är så här, liksom man säger, du vet, och om bara väggarna hade kunnat tala i det spelet så talar faktiskt väggarna. Liksom, alltså, det finns så mycket i den här världen som bara för sig själv liksom berättar en berättelse om vad som har hänt där och alla hemskheter som har hänt där. Och det är ett spel där dina val faktiskt har betydelse. Och det bästa med det är att det inte är tydligt när du väljer vad som kommer hända. Och det kan vara liksom att du väljer att göra någonting med det bästa av avsikter och sen 10 timmar senare visar sig att det har liksom resulterat i något fruktansvärt. Och tvärtom. Det är liksom det är ett karaktärsgalleri att dö för. Liksom alla dessa karaktärer som jag bara kommer ta med mig till min grav. Jag menar, jag är kär i Yennefer. Och jag är kär i Geralt, och jag är kär i Salten och Dandelion och alla de här underbara människor som bara har berikat mitt liv och liksom det är bara så trevligt att ha fått lära känna dem på något sätt. Och det är det som är så sjukt, det är bara ett spel, precis som du sa förut om The Walking Dead, hur man liksom kan bry sig om 2 liksom påhittade människor så mycket, men det går. Och Witcher 3 är ett annat exempel på detta. Det är, alltså, Geralt är min bro. Alltså, jag hade jag hade tagit ett svärd för honom, liksom. Det är, du hade velat att ni skulle kunna sitta där och ha era fistävlingar när ni försöker fisa högst. Ja, och spela Gwent och inte jaga monster kanske, för att det verkar fasansfullt. Men och pilla varandras navelludd. Och ja, precis. Suga av varandra. Nämen. Det är en berättelse som det är en berättelse som aldrig släpper taget, alltså någonsin. Från det att du startar spelet till att det är slut så är den alltid där och det är alltid i fokus. Och det finns liksom grejer. Du kan gå och jaga de här liksom frågetecknen som finns på kartan. Och till och med de har någon form av liksom narrativ till sig. Du kan hitta en kista på botten av en sjö och det finns liksom någon form av typ brev där i som berättar om hur den kistan hamnar där och vad den betydde för någon annan människa som la den där någonstans. Det är ett spel där sidouppdragen inte liksom behandlas som sidouppdrag när de gjorde spelet. Det är en precis lika viktig del av den övergripande berättelsen som den liksom kritiska pathen på spelet. Och det är bara sånt fantastiskt jävla spel. Jag kan inte säga nog om hur jävla bra det här spelet är. Och alltså det är ett spel som tar 150 timmar att klara och jag har klarat det 3 gånger. Och jag kommer klara det fler gånger. Ja. Och det är, som sagt, jag har inte nog bra grejer att säga om det. Alla som har spelat det spelet vet hur jävla bra det är. Ja, absolut. Och sen, det är precis det du säger med liksom sidouppdragens liv som det ändå besitter. Jag känner också det. Ibland så är det till och med så pass att jag glömmer av om jag spelar ett huvuduppdrag eller ett sidouppdrag, ja. För det känns som att det fortfarande är betydelsefullt.
De har precis lika mycket resurser och lika mycket kärlek tilldelat till sig som huvuduppdragen, och det är liksom ingenting åsidosätts. Och det är som du sa, du gillar att få en story serverad liksom på ett väldigt specifikt sätt, liksom att du vill ha en berättare som har, jag har en fantastisk berättelse att berätta. Sätt dig ner, grabba dina popcorn och din Mountain Dew och bara låt mig berätta den här fantastiska berättelsen. Och det blir svårt och problematiskt i många open world-spel, men jag känner att Witcher 3 är en av de få spelen där det inte känns så. Där det fortfarande är liksom en berättelse som de aldrig kompromissar med. När det börjar kulminera liksom, alltså när man hittar Ciri och man liksom inser vad det är som händer och där liksom stora upplösningen händer. Jag är så grymt känslomässigt engagerad i det att liksom jag har fortfarande svårt att släppa liksom bara hur bra den här berättelsen är. Jag sitter ibland och kollar på YouTube-klipp bara på liksom små typ ögonblick mellan Geralt och Yennefer när de skojar med varandra om någonting på någon bankett där Geralt bara, jag hatar banketter. Och typ när de idkar samlag på en jävla unicorn. Idkar samlag! Fan vad bra det här spelet är. Ja, det har du rätt i. Amanda? Ja? Silvermedaljen? Gå till Journey. Mm. Och det var faktiskt så här att i och med att jag är lite på efterkälken med allt vad spel heter egentligen. Väldigt många spel som jag har missat för att jag hade en väldigt liksom lång period i mitt liv där jag liksom inte spelade på det sättet som jag spelar nu. Eller, första gången jag spelar som jag spelar nu är ju egentligen för, vad skulle det kunna vara, 7 år sedan ungefär. Vilket gjorde också att det är en del spel som jag började spela, eller spelade, mycket senare än alla andra. Och det är liksom som att jag har varit i ett annat land och att alla andra vet vad grejen är med spel X eller spel Y. Och jag har aldrig hört talas om det. Alltså nu har jag hört talas om spel naturligtvis. Men att det blir liksom en annan grej för mig. För att det är någonting som jag måste ta igen. Någonting som jag måste uppleva när alla andra redan har sagt hur bra det är. Och Journey för mig första gången gjorde mig besviken. Okej. Okay. Jag hade kommit hem från en form av personaljippo i Tylösand. Och sen, jag dricker ingen alkohol, så det var liksom inte riktigt så jag var liksom inte bakis. Utan det var mest så att jag var trött, för jag hade umgåtts med kollegor, vi var väl uppe sent. Och sedan kom jag hem, satte mig med en liten bytta glass. Och tänkte att men nu ska jag spela Journey. Och det var absolut fel tillfälle för mig. Jag var ofokuserad. Jag var väldigt färgad av liksom alla åsikter som kom från alla håll. Liksom, och det här är det här årets bästa spel. Det här är det bästa spelet någonsin. Det finns inget spel som är som det här. Och jag började och ungefär en halvtimme, timme in så kände jag bara nej, nu vill jag göra något annat. För det fångade alltså, inte mig. Ibland. Ja, och jag blev att nästan lite på sur ställe, på spelet. Bara, du har ju lurat mig. Jag kände mig liksom lurad och liksom så här, som att jag inte fattade vad grejen var på något vis. Och sedan, men sen? Ett litet tag senare, så var jag helt ensam hemma. Det här var när jag hade sambo. Och katterna låg och sov. Dåvarande sambon var iväg och spelade någon tävling. Och jag tänkte bara så här, nej men jag sätter mig i det fullkomliga mörkret, liksom inga lampor tända, inga ljus tända. Bara sätter på Journey. Det är helt tyst i hela lägenheten. Och sen så bara lät jag det hända på något vis. Och liksom i den stämningen så föll allting på plats. För att vissa spel behöver man verkligen vara med på. Antingen när det är rätt tillfälle. Vissa spel behövs kanske upplevas när det begav sig.
Alltså, det finns himla mycket med spel eller populärkultur i allmänhet som kan vara väldigt, ska man säga, det kan vara viktigt att konsumera det på ett visst vis. Och det kan vara väldigt oförlåtande om man inte gör det som man behöver för att kunna känna det man ska känna. Men när jag kände med Journey så blev jag helt förstörd. Och framförallt hur allting liksom bara trappas upp i slutet. Och det blir jobbigare och jobbigare, nästan som när man får värre och värre ångest. Att det bara byggs på och man mår sämre och sämre. Och man vet liksom inte vad man ska ta vägen. Lite samma känsla var det i Journey, för att det som händer är ju förödande. Och man kan inte göra någonting. Det finns inget man kan göra i sin kraft för att stoppa det. Och man tvingas bara låta det hända. Och det var också en så här, jag vet inte, stark känsla. Att dels så var det så pass utsättande på något vis. Jag kände mig jätteutsatt i den situationen. Och dessutom så kunde jag liksom inte göra någonting. När jag skulle börja spela Journey så var det som att alla planeterna bara ställde sig på rad. Det var liksom de bästa omständigheterna. Dels så var det helt nytt. Vi hade inte fått veta liksom att det skulle vara någon form av mästerverk. Det var liksom, det såg intressant ut, och jag och Jimmy satt oss ner för att spela det, och vi satt i party på 360 samtidigt. Och det finns ju ett sånt här osynligt co-op system i spelet, att du har liksom en följeslagare med dig, namnlös följeslagare. Det finns liksom inget interface som berättar för dig när någon ansluter, utan de bara kommer där liksom. Och detta visste vi om, så vi satt oss och spelade, och så första gången vi då mötte någon i spelet, så sa jag till Jimmy bara, åh, jag ser någon. Och Jimmy bara, jag ser någon också. Och liksom, det var den här fantastiska liksom insikten att vi hade hittat varandra helt random. Så att Jimmy hade hamnat i mitt spel, jag hade hamnat i hans. Och vad är chanserna för det liksom? Så att vi fick dela den här resan första gången. Och det blev en väldigt speciell upplevelse. Det är ett väldigt vackert spel, och det är liksom, det är inte svårt. Det spelar sig själv nästan i ögonblick. Det finns liksom ingen dialog. Det finns ingen egentlig tydlig story vad som händer. Du ska bara upp på toppen av berget. Men det får dig att känna saker, och du applicerar de känslorna till händelseförloppet, så att det liksom bildar någon form av egen berättelse för det. Och det kulminerar i en sån sagolikt vacker liksom sista setpiece som verkligen sätter en fin rosett på det. Ja. Precis som jag sa innan, alltså, dels så var det ju så, det var så starkt över hur hemskt det kändes. När man tror att det är slut. På, när karaktären bara faller där, ihop. Ja, precis. Där på det isiga berget. Ja. Och det är ju så, karaktären dör. Och hur ofta spelar man ett spel där en karaktär faktiskt dör på det här viset? Alltså, medan du har kontrollen. Ja, men precis. Det här är liksom ett spel där döden faktiskt betyder någonting. Det är liksom inte att du dör och sen återupplivas du någon annanstans. Och så får du börja om. Utan här är det, du dör. Och alltså den maktlösheten som man känner där, det var väldigt slående. Det hade varit rätt balls av dem att bara göra det till slutet. Du bara faller ihop där på, och så kommer inte eftertexten. Gud vad jag hade accepterat om det hade varit så. Jag hade tyckt att det hade varit fantastiskt. Jag hade tyckt att det var lite fantastiskt om det hade varit så. Nu, jag hade nog varit ännu mer förstörd. Egentligen. Ja, men det hade verkligen varit typ bara, jävlar, de vågade. Ja, ja, det hade varit häftigt. Mm. Nej, men Journey är asbra. Ja. Johan? Ja, silver. Jag tror först att du hade försvunnit. Nej då. Ja. Ja. Där har jag faktiskt Doom 2016 faktiskt. Åh! Oh, rip and tear! Vad händer? Så jävla bra spel. Jag krossar lite demonskallar och... med dina bara nävar! Så daskar de i pannan med penisen när du ändå håller på. Det har jag ju pratat om ganska många gånger. Och det är den här liksom läget man liksom kommer i när man liksom hoppar runt i de här arenorna och bara liksom skjuter sönder alla de här demonerna i någon
sorts trans, så är det någonting som händer när man gör det. Mm. Det är någonting helt, händer verkligen. Det är ett helt otroligt spel. Och det är liksom det är så flera gånger när jag spelade spelet så kunde jag känna typ kopplingar till Metroid Prime med hur man strafe hoppar liksom så här åt sidan hela tiden i spelet. Man liksom, för man kan aldrig stå still, för då dör man ju direkt. Och även fast du inte har liksom någon sorts fäste med siktet som du har i Metroid Prime, så kan du liksom så här stå liksom, hoppa runt en fiende liksom så här, runt liksom, och skjuta på den och hoppa liksom fram och tillbaka i olika riktningar. Och det är nästan som du har liksom ett fäste fast du inte har det. Och det är så här, och så talar galenskapen, hoppar runt och försöker ta alla hjälpmedel i någon passande ordning så du faktiskt kan ta koll på alla fiender också. Det Doom är så jävla bra. Alltså det är ett spel som får dig att känna dig som att du hade kunnat hoppa ner till liksom den nionde cirkeln i helvetet och göra djävulen till din bitch. Ja. Det är så jävla bra. Alltså, och det är som du säger, liksom att det blir någon sorts typ explosiv dödsdans när man hamnar in the zone i det spelet. Ja. Och liksom sådana briljanta små liksom mekaniska grejer. Precis som det här med att du får tillbaka liv när du slår på fienderna i Bloodborne i några sekunder efter att du blir träffad, så är det liksom att när du gör de här glory killsen så får du tillbaka liv. Men det var ingen liksom som förväntade att det här spelet skulle komma, eller? Eller på det här sättet? Det var liksom så här, inte att det skulle vara så bra, nej, i alla fall. Ingen skulle tro att liksom id Software skulle liksom så här ta sig i kragen och faktiskt göra ett bra Doom-spel. Nej, för det är det. Hur gör man ett bra Doom-spel 2016? Men nu har vi ju svaret. Ja, men det är ju en sån diskussion de definitivt har haft. Liksom. För kollar du liksom på det första och liksom andra Doom-spelet, så var det liksom, alltså, på några sätt ganska likt det här spelet. Liksom. Det var väldigt högt tempo med hur du liksom svävar runt på banan. Och visst, man strafade inte lika mycket på den tiden överlag på det sättet. Men det liksom hade det höga tempot hela tiden. Liksom, så när Doom 3 kom så var det liksom mer ett skräckspel. Ja, men det var ju många som kände liksom att de tappade lite den typ, alltså identiteten med Doom där. Och det kan man se ännu mer av när man kollar på liksom videomaterial på det numera nedlagda Doom 4, som i princip var liksom en Call of Duty-klon med demoner i. Och det är liksom vad de liksom, de var insiktsfulla nog där att liksom säga okej, det här är inte riktigt vad vi vill att Doom ska vara. Och skrotade det, och så satte de sig vid ett bord och diskuterade, och så kom de fram till detta. Mm. Och det är liksom, jag bara älskar det, att det är så old school på de bästa sätten, samtidigt som de som sagt tar grejer från vad en modern shooter kan erbjuda idag och liksom blanda in det i grundkonceptet. YouTube-kanalen Noclip har gjort, jag kommer ihåg om det var en film eller om det var flera filmer. Jag kommer ihåg om det var serien. Det var nog fler delar, va? Ja, så kan det ha varit. Men de gjorde intervjuer med folk där i samband med spelet. De är väldigt värda att se på liksom hur. Ja, där visar de nästan upp. Där visar de några små så här bilder och sånt ifrån det som skulle ha varit spel som släpptes. Men, ja, jag tror man kan kolla på YouTube också. Om man googlar typ Doom 4. Ja. Så kan man se hur det såg ut i rörelse. Det är ett spel som fastnade mig i alla fall. Så jag är taggad på nästa spel som kommer i år. Noclip har nu också en intervju med Hugo Martin om uppföljaren, som är lite sevärd också. Ja, men det är väldigt bra. Alltså Doom är skitbra. Jag älskar det liksom att det finns ingen sprint, utan din vanliga rörelsehastighet är liksom superspeed och du rör dig lika snabbt i sidled som du gör fram och bak. Ja. Det är liksom ja, det är helt otroligt spel. Skitbra spel. Yes. Färdigt prata. Ja. Börja prata finlandssvenska på det här stället. Jimmy. Och nej. Käppel. Jag tror inte min finlandssvenska skulle vara så värdig, om jag ska vara helt ärlig. Bara tänka Mumin. Ja, alltså Mumin är mina idoler sedan barnsben. Rökade kopparna. Jag är någon form av blandning mellan Lilla My och typ Snusmumriken. Men hur som helst.
Jag och Jimmy brukar oftast alltså, klicka ganska så mycket när det gäller ganska många spel. Däremot när det gäller topplistor och sånt så har vi en tendens att sätta spel extremt olika och värdera spel på väldigt olika vis, tror jag. Men vi har lyckats sätta Journey på andra platsen båda två. Okej, okay. Mm. Och om Journey säger Jimmy... Journey är det enda av spelen som är helt linjärt, men det är också en nästintill perfekt upplevelse. Ta tillvara på det mediet gör bäst med att få sjunka in i en plats och dessutom med en annan spelare. Alla element i Journey flyter samman på ett sätt som nästan inget annat spel har gjort någonsin. Ja, och jag har ju pratat mycket om det och du har pratat mycket om det. Så jag tänker att vi går vidare till allas våra första platser. Oliver, jag kan väldigt lätt jag har på gissa att det är vad, Oliver, som är din första plats? Gulligt går givetvis till The Last of Us. Ja. Och det, men, alltså det är en sån okontroversiell åsikt. Men om man kollar typ, alltså Metacritic håller med. Playstation-bloggen hade också någon sån här typ lista där de satte den på första platsen. Det är massa publikationer som har satt det här på första platsen. Och väl det stärker ändå liksom mig i att jag vet att jag har rätt. Eller hur? Alla andra som våra första platser är fel. Nej, men alltså jag... Oliver vandes i ett spel. Ja, men vi som sagt, vi har redan rört vid det lite grann. Och vi har pratat om det hur många gånger som helst. Vi har haft liksom ett helt avsnitt bara om Last of Us. Så att, men jag förstår det när du säger liksom Naughty Dog-sjukan eller fan du, vad du kallar det för. Jag har ju känt det med det här spel liksom från Uncharted 1, 2, 3 tycker jag lite av det. Liksom att de rätt mycket. När jag spelade de spelen så var jag liksom, jag ville desperat att de skulle våga sakta ner lite då och lite oftare än vad de faktiskt gjorde. Ja, men det blir så onödigt illusionsbrytande när det är så mycket skjut på något vis att det, jag vet inte. Det känns för inte mig, som alltså, att det händer. The Last of Us känner jag inte är på den nivån att det är liksom orimligt mycket. Att det känns att liksom, det här hade aldrig kunnat hända i verkligheten. Utan jag känner att det alltid känns som situationer som absolut hade kunnat hända ifall världen såg ut så som det gjorde då. Det är väldigt brutalt. Det är väldigt liksom fientligt och farligt. Ja. Och det är liksom den känslan de ville förmedla med det. Men det är samtidigt aldrig liksom, det släpper aldrig fokus från storyn och dess karaktärer. Och det är väl det jag känner liksom gjorde Last of Us väldigt speciellt just då, att det var ett actionspel som satte sina karaktärer i första rummet i alla avseenden. Alltid. Och liksom, de kompromissar aldrig på det, precis som jag sa att The Witcher aldrig gjorde med sin story. Det var så sagolikt vackert, precis som du sa. I allt sitt elände så finns det alltid någon form av skönhet i det. Och det är liksom att de har verkligen linat in i det här liksom med typ att naturen har återtagit sin planet. Liksom. Det har tagit den från oss och det blir väldigt vackert, bara liksom rent bokstavligt i miljöerna. Inte bara liksom sättet på hur berättelsen berättas, utan ja, det är ett väldigt fint spel. Där kommer det till. Vill samtidigt som det är hjärtskärande brutalt. Ja. Det är alltså, det är så fint. Samtidigt så jag får hålla med om det där. Just det stället där, som du nämnde med snipen. Ja. Är det enda gången i spelet som jag känner att det har nästan kunnat vara liksom mer effektfullt ifall de lyckades göra någon form av spelmoment av detta. Att det är du och det är en sniper uppe i ett hus. Och du måste liksom försöka ta dig fram där. Ja, det är mer liksom smyg än rent att massakrera karaktärer. Sen så, alltså The Last of Us i allmänhet är otroligt mycket bättre i fiendemängd än om man tar liksom genomsnittet av alla Uncharted-spel. Tycker jag absolut. Det är bara det att som sagt, ett sånt tillfälle, det känns som att det
en liten illusionsbrytning som är lite onödig. Men det gör inte att jag tycker att spelet är sämre på något vis. Det är bara det att det känns som att det hade inte behövts. Jag förstår. Och det är liksom, du känner det liksom generellt kanske liksom lite med spelet att de hade kunnat dra ner lite. För mig är det är just den här konfrontationen som jag känner att det hade räckt med den snipen där uppe. Ja, men exakt. Jag håller med, absolut. Om man hade liksom kunnat göra det till... För att så som den sektionen funkar idag så hade det inte varit så svårt liksom att smyga sig upp på honom. Men det måste finnas något sätt att kunna göra det till liksom en situation. Liksom att du är pinned down och du måste kunna liksom, du försöka flanka den här människan. Det är ju läskigare om det är en mot en. Ja. I övrigt, alltså... Jag har klarat det här spelet alltså, säkert ett dussin gånger vid det här laget. Wow. Jag kommer liksom återbesöka det här om och om igen så länge jag lever. Jag bara vet det. Så länge det finns möjlighet för mig. det bara känns som liksom det mest råbarkade överlevnadsspelet jag spelat. Liksom. Alltså varje konfrontation tar man sig igenom med blod, svett och tårar. Det känns aldrig som att blodspillet tas med en klackspark. Nej. Det känns som att det är liksom, det är verkligen en liten del av din mänsklighet försvinner varje gång du skär halsen av en människa. Och det känns som att det är den liksom känslan de vill förmedla med spelet. Och det är som du sa också liksom att det tar dig på en resa. För liksom det börjar om det är på hösten tror jag. Och mot slutet så är det vår. Och det känns verkligen som att du har liksom varit på den här resan med de här karaktärerna under större delen av ett år. De har växt tillsammans. Så bara den här relationen mellan de här två karaktärerna är så fruktansvärt vacker att se utvecklas. Ja. Och alltså det är också ett annat vanligt liksom motargument mot det här spelet är att det är liksom det har ingen originalitet i sin premiss och liksom det tycker jag känns lite som att missa poängen. Alltså det är som att säga att Mad Max inte är bra eller Mad Max Fury Road inte är en bra film bara för att det är en enda lång actionsekvens eller biljakt. Det är hur man gör detta. Alltså, vi har ju sett utförandet. Liknande koncept. Precis. Vi har ju sett liknande koncept utföras i olika medier, men utförandet här är liksom impeccable. Det är så få gånger som jag känner att man hade kunnat göra det på ett mycket bättre sätt. Och bara en sån sak som liksom att de... Det är den här liksom less is more. Att hade detta varit David Cage-spel så hade det blivit så överdrivet. För att liksom alla måste hela tiden säga exakt hur de känner. De måste skrika, de måste gråta. Mm. Det här är ett spel som lättare kan vara liksom att... Men med en mindre talangfull manusförfattare så hade det kunnat vara mycket mer melodramatiskt och liksom fake känslomässigt än vad det faktiskt är. Istället så lyckas de förmedla mer med bara liksom att Joel typ tittar på sin trasiga klocka för att det var den klockan han fick av sin dotter natten hon dog. Ja, det är mer subtilt. Precis. Och de respekterar spelaren och liksom förlitar sig på att vi snappar upp sådana detaljer och låter det bringa narrativet framåt. Sånt är jätteviktigt för mig verkligen. Det finns få saker som gör mig så irriterad som när jag behöver bli skriven på näsan. Precis. Av något populärkulturellt verk. För det känns onödigt. Precis. Och det känns faktiskt lite ovärdigt och som att spelet förminskar mig. Precis, och det förminskar spelet också. Det förminskar konsten i det. Ja. Det är liksom ett väldigt moget bara vuxet spel. Och då menar jag inte vuxet på att det har massa tuttar och våld, utan det är liksom ett moget spel. Det är genomtänkt. Som respekterar spelaren. Och det är som liksom det här med att beskriven på näsan, jag håller med dig. Liksom, jag vill inte att ett spel eller en film eller en bok eller någonting ska säga hur jag ska må, utan de ska få mig att må på ett visst sätt organiskt. Ja. Och det är liksom bara sättet det spelet slutar på, att de inte gör det här typiska liksom tv-speliga att låta dig välja.
så att vi har två olika canon-slut, utan att de säger att det här är berättelsen vi berättar och du ska vara okej med det. Det är alltså det är bara den mest detaljerade berättelsen jag har sett liksom, i sett till hur simpelt det är på liksom i sin premiss. Frakta den här tjejen till den här platsen. Det är det handlar om. Men det är så mycket mer än så. Och jag tycker att alla aspekter verkligen faller på plats för att liksom stärka det här narrativet. Och bara en sån sak som hur de även använder liksom mundane spelmekaniska ögonblick, som när man ska liksom ge Ellie en boost så att hon kan hämta stegen, som man har gjort 100 gånger, men i slutet så används det för att också liksom främja narrativet, att hon inte dyker upp och man tänker vart är hon, och hon sitter där borta liksom, man bara, Ellie, kommer du eller? Och man vet liksom bara genom det lilla ögonblicket att man trycker på trekant och hon inte dyker upp och man förstår att någonting är fel liksom. Vilket också togs upp i, jag vet inte om ni har sett den YouTube-kanalen Lessons from the Screenplay. De har faktiskt gjort ett avsnitt om det spelet där Neil Druckmann, som har skrivit manuset, berättar om det, och det är väldigt intressant. Nej, däremot har jag sett en annan dokumentär om The Last of Us som visar väldigt mycket vad som går in i skådespeleriet och hur de har skapat världen på något vis. Jag har släppt en dokumentär som heter Grounded. Jag tror att det är den jag sett. Det är nog den, ja. Och det är som när de sa just den här scenen när Joels dotter dör och Troy Baker ska liksom spela det här. Ja. I sin typ morph-suit i stort sett. Precis. Och till en början så var det mer liksom klyschigt Hollywood. Liksom bara, han skriker och liksom bara gapar och gråter och liksom bara, snälla, gör inte det här. Liksom. Ja. Och han verkligen la all sin energi till den här scenen och de gjorde den om och om igen tills han började liksom bli trött och arg. Bara, snälla, vi är klara liksom, vi har det. Sätt mig inte igenom den här situationen igen. Och Neil Druckmann kände liksom att nej, det är någonting som inte sitter, vi kan göra bättre. Så han liksom ringer Troy Baker dagen efter, bara, vi ska göra en reshoot, och han bara, okej, vad ska vi göra? Ja, den scenen, han bara, nej. Och blir liksom... Alltså han har sagt i intervju liksom att han blev arg på honom. Liksom bara, nej, jag orkar inte. Liksom. Men den här gången så valde de att liksom tona ner det lite. Ja. Skrik mindre. Och det är vad vi ser i spelet. Liksom, att han bryter inte ihop och liksom gapar och skriker och typ viftar med sina armar. Utan han liksom går sönder tyst. Liksom. Ja, alltså alla olika människor hanterar ju sorg, oavsett om den liksom är direkt eller om den liksom, om det är någonting som har hänt. Alltså, man hanterar det så extremt olika. Så det behöver ju liksom vara någonting som känns äkta. Precis. Så även om man inte känner likadant, så kan man kanske förstå att det är någon annan sorg. Ja, men så att Last of Us får min guldmedalj för decenniet, och det grundar sig mycket i att inte bara att jag har klarat det typ 12 gånger, utan jag känner att det är fortfarande en ribba som andra AAA-spel inte har uppnått till, när det kommer till liksom respekt för sina karaktärer, respekt för sin värld och respekt för sina spelare, och våga ta risker och liksom låta små ögonblick tala för sig självt. Ja. I ett stort bombastiskt AAA-actionspel. Ja. Vad sa Amanda? Guld. För mig så är Celeste guld. Alltså, nu när du säger det så känns det givet att det skulle vara din guld. Ja. Det finns så mycket i det spelet som... Det är så 100% rätt bara. Alltså för min egen del. Det kanske inte är 100% rätt för alla andra. Men det är så mycket som jag kan relatera till i det här spelet. Och som jag kan känna med i det här spelet. Som sagt, känslor är väldigt viktigt för mig. Just på grund av att...
allting behöver liksom inte uttryckas i faktiska ord eller alltså med sin yttersta tydlighet, utan just Celeste har ju väldigt mycket metafor i sig. Och det är ju sånt som man kan relatera till ganska mycket. Alltså har man lidit av psykisk ohälsa, som i mångt och mycket är själva grunden som det här berget vilar på, så då förstår man liksom hur svår resan att komma tillbaka är. Har man liksom varit en välmående person som helt plötsligt nästan faller ner i ett hål och absolut inte har en aning om hur man ska ta sig ur det, alltså då är det ett berg att bestiga. Och varenda liten klippavsats, det gör skillnad. Varenda framsteg är viktigt. Att du får hjälp är viktigt. Att någonting finns där för att stötta dig. Och du kommer garanterat att misslyckas på vägen. Och det är det som är så himla svårt. Att inte ge upp. Och det är samma sak i Celeste. Hela vägen. Alltså du uttrycker det här spelet så jävla bra just nu. Vad härligt. Berg och klippa och satser. Och att man misslyckas och misslyckas. För att det är ett spel om att komma till toppen av ett berg. Och varje liten bana är liksom en klippa och sats. Och man dör och dör och dör. Men det är precis som du beskriver det som. Ja. Jag känner igen mig så otroligt mycket i det. Och som sagt, det finns så himla mycket i spelet som uttrycker, alltså, säg metaforiskt på ett så tjusigt vis. Alltså allt ifrån hur musiken känns, alltså till hela berget i sig och vad det symboliserar. Ens antagonist, vem det är och vad den har för betydelse. Vad den gör mot dig. Och vad man egentligen liksom gör mot sig själv. Och just det här liksom, att det finns ett spel som är så simpelt till utseendet. Men alltså, kan säga så mycket. Det säger så extremt mycket med vad det är. Det är ett spel som berättar hur det känns spelmekaniskt. Det känns väldigt unikt. Alltså det är ett väldigt utnött ord att säga att någonting är unikt. Men det känns så extremt unikt. För att spela Celeste, det är liksom att återuppleva hur det är att verkligen må dåligt. Och då menar jag inte att man mår dåligt per se av spelet, utan det är liksom, det är en kamp att ta sig igenom Celeste. Och det finns många parametrar som liksom gör att, nej men, man kanske vill ge upp. För att det är så svårt, och det är så envist, och det kan finnas saker som man gör om 100 gånger. Och man bannar sig själv för att man gör fel. Och sedan så kanske man bara måste ge sig själv lite distans. Och så kommer man tillbaka och så funkar det helt plötsligt. För att man har försökt 100 gånger. Och till slut så hittar man rätt. Ja, det är en magisk upplevelse. Jag kommer verkligen aldrig glömma när jag liksom hade gått i mål. Sen får man inte bara glömma att det är bara ett jävligt roligt spel. Alltså också. Det är jätteroligt. Det är kul som fan. Det är extremt tight och uppfinningsrik plattformande. Liksom. Det är... Och när man tar ett spel som bara är jävligt kul i liksom... Bara liksom det simpla är att spela det är roligt nog och sen applicera allt det här som du sa. Liksom vad det betyder, vad det är metafor för... Ja. Det gör det till någonting väldigt speciellt. Det är ett äggande spel. Precis som Super Meat Boy så är det så otroligt äggande och man vill fortsätta. För man känner liksom att jag har lärt mig någonting nu. Och jag kommer kunna ta mig lite längre. Bara jag försöker. Det är magiskt. Det är en sån upplevelse att när du dör så förlorar du inte många sekunder. Alltså. Det är liksom varje utmaning är så... liten, utmanande, men liten så att när det väl sitter så tar det kanske 10 sekunder att ta sig förbi det. Ja. Så att det är liksom inte ett spel där man dör 100 gånger och varje gång man dör så är det liksom 2 minuter som går förlorade så man bara kastar bort sin tid, utan det är bite-sized challenges med många checkpoints och det känns aldrig som att man kommer till den punkten där det är lönlöst att fortsätta försöka. Mm.
Nej, men absolut. Och trots att man kanske ser sig själv i spegeln och bara vill liksom känna det hatet som man känner när man kollar, så finns det liksom någon form av väg att försonas med det. Eller vad man ska säga. Mm. Det är ju det mycket Celeste handlar om, liksom att det finns så mycket inom en som ställer till det för en. Men det är liksom ett tight, kul, väldesignat plattformsspel som likställer det här liksom med att må bra i sitt eget skinn. Inte alltid är så lätt, utan faktum är att det kan likställas med att faktiskt bestiga ett berg. Ja. Det är svårt och det tar tid och liksom man faller på vägen. Mm. Och... Sen så är det ju så att den här upplevelsen behöver ju inte vara så här. För säg att man är en person som spelar Celeste bara för att man tycker det är ett kul spel, då kan man uppleva det på det viset. Och det är fortfarande briljant i sitt utförande. Ja, då kan man liksom bara så här fullkomligt ignorera allt det som händer omkring sig om man inte vill se det. Men när man som jag som verkligen uppskattar det emotionella värdet, så är det liksom så fruktansvärt starkt. Mm. Ja, men alltså, så var det för mig. Jag kom för ett kul plattformsspel och jag stannade för liksom vad det berättade, liksom vad det sa. Ja. För att jag har inte heller alltid mått så bra liksom, i livet. Men sen jag var tonåring så har jag haft jätteproblem med depressioner och ångest och liksom självförtroende och grejer. Så att, och det, jag tror, liksom, det finns ju miljontals människor bara i Sverige som kan säga exakt samma sak. Så att det, jag tror att det är ett spel som kan liksom, träffa många rätta punkter hos många människor. Ja. Alltså det är så otroligt relaterbart om man ser mellan raderna, eller vad man ska säga. Alltså det är ju inte det att det är jätteundangömt heller, alltså det finns ju där. Tycker jag personligen. Ja, alltså de gör det ju liksom tydligt vad de försöker säga. Ja. Men det är ändå stilfullt att inte skriva på näsan. Absolut, absolut. Men precis som du säger, så även om man inte är intresserad av hela det där, liksom bara vill ha ett liksom utmanande, roligt plattformsspel, så får man det med Celeste. Ja. Som kontinuerligt liksom introducerar nya element till liksom dess gameplay moment och liksom vänder på saker och ting och får det att liksom tänka på utmaningar från olika vinklar, så det är ett grymt imponerande spel. Ja, definitivt. Johan, plats nummer ett. Min guld. Etta alltså. Ja. Egentligen så introducerades min etta 2009, så innan decenniet, men det släpptes officiellt 2011. Ja, okej. Okay. Jag vet vad det är. Och det är då Minecraft då. Ja. Och jag skulle gissa på att, jag sa ju förut att Battlefield 3 var förmodligen ett av de spel jag har lagt flest timmar på. Och Minecraft är nog inte långt efter. För det är ett spel som jag spelat väldigt många timmar av. Men det är lite svårare att se hur många timmar det var eftersom det loggas inte på samma sätt. Men det är ett spel liksom som har liksom fått en liksom, att speciellt i de senare stadierna, för att jag började spela det ganska tidigt och då fanns ju inte så mycket i spelet. Sen så har ju den här liksom upptäckar delen av spelet kommer mer och mer, att när de har lagt till mer och mer i spelet. Och jag hade liksom multiplayer-servrar med en massa folk och byggde liksom stora städer och det var liksom en så social sak också, med att man spelade med en massa folk och satt och chattade och byggde liksom galna byggnader och sådär. Nej. Det är ett sånt här spel som suttit fast i skallen ganska mycket faktiskt. Så det är ett så liksom sällsynt spel vars enda egentliga gränser sitter i din fantasi och vad du kan liksom tillföra det. Så det i och med liksom ändlös potential. Så i och med liksom multiplayer-aspekten som inte ens fanns i början, du kunde liksom bara spela det själv från första början. Så
så är det liksom den sociala aspekten liksom också att och man måste inte liksom inte hjälpas åt, man kan göra olika saker och sen så kan man kanske hjälpas åt och bygga saker. Och det är just multiplayer-aspekten tror jag som har slått mest för mig faktiskt. Eftersom det blir som social upplevelse också på ett sätt. Ja, man delar upplevelsen med någon. Mm. Men alltså, jag har ju också liksom grymt fina minnen bara liksom från när vi spelar, alltså du, jag, Jimmy och Robin och liksom alla våra kompisar var inblandade på något vänster vid något tillfälle och liksom hade sina hus och vi, gjorde, liksom, vi skapade ett litet samhälle tillsammans och det byggde berg-dalbanor och lyxhotell och borgar och alltså det är också otroligt att ja. Det fortfarande lever spelare. Det är liksom fortfarande ja, men liksom mängder av folk som spelar det. Det är fortfarande liksom folk som streamar spelet och lägger upp videos på YouTube om det. Det är ändå liksom det är över liksom 10 år sedan det liksom liksom fanns för folk att liksom spela överhuvudtaget nu. Så det jo, men som sagt, det för att alltså det har inga gränser. Mm. Alltså det finns liksom inga gränser på vad du kan göra med spelet. Det är bara din fantasi som sätter gränserna och det har ändlös potential till att liksom du kan starta nya projekt, du kan liksom gå ut på nya utmaningar och det är bokstavligen ett spel som aldrig tar slut. Ja. Och alltså, jag tror folk kommer spela det om 10 år också. Mm. Ja, det ska bli spännande att se faktiskt. Och spännande ja. Att se vart liksom Microsoft tar det. De ska ju släppa deras så här, bättre Pokémon Go-aktiga spel eller Minecraft Earth. Jag tror det ska komma i år någon gång. Eller om det redan har kommit. Nej, det ska komma i år någon gång. Så det ska bli spännande att se vart de tar Minecraft överhuvudtaget. Och se hur de driver vidare det vanliga spelet också. Ja. Ja. Och det är faktiskt så att Jimmy också har Minecraft som position nummer 1. What? Mm. Jajamän. Minecraft är ett spel som definierar decenniet. Inte nog med att det kan generera tusentals unika världar som aldrig blir tröttsamt att utforska, men det bygger också på system som kan få vem som helst att vara kreativ i världen. Precis som Journey kan man även dela upplevelsen med andra. Är det något jag älskar med spel är det sättet det kan koppla ihop oss med andra människor, och där skiner Minecraft som allra starkast. Jag hade känt någon av er utan sådana här grejer. Jag tänker på ja. Sociala multiplayer-spel överlag typ på något sätt, eller? Ja, ja men alltså, jag menar, nu var det inte så jag lärde känna Amanda exempelvis, men alltså Jimmy hade jag inte känt utan internet och spelen som liksom bringar oss samman, och det är som sagt, utan spelen och sådana här spel så hade vi inte känt de andra heller. För att liksom, det är genom det här mediet som vi känner varandra. Mm. Ja, men exakt. Och det... Ja, nej, jag har inget att tillägga. Det är liksom... Ja, men det är väldigt säreget hur spel liksom för oss samman på något vis. Ja. Sen så kanske alla andra som är mer inbitna i andra typer av forum eller vad man ska säga skulle kunna säga exakt likadant om liksom deras nisch. Men det känns verkligen speciellt på något vis. Mm. Hur känns det? Jag har avverkat decenniets favoritspel. Mm. Alla får givetvis komma med sina egna tankar och säga hur fel vi har. Gör gärna inte det. det kommer ju med territoriet. Jag vet att vi hade ett par kommentarer som jag tänkte vi skulle ta upp lite snabbt här.
bland annat från Stefan som givetvis har gästat podden och gjort vårt smaskiga intro. Ett ögonblick så ska jag bara få upp sidan här. Jag hade glömt detta. Jag kom på detta nu. Att vi faktiskt hade kommentarer. Här. Stefan. Och jag citerar. Jag tycker att detta årtionde så har det kommit mer och mer spel än den gamla skolan. Det vill säga spel med 8-bit och pixelart-grafik och gör det modernt och relevant igen. Kommer en hel uppsjö med hyllade spel som inte bara fokuserar på grafik och filmiska strider, men just nu lyfter jag kanske inte helt otippat upp Shovel Knight. Ett spel som blev helt crowdfunded via Kickstarter med råge dessutom. De bad om 750 000 kronor och drog in över 3 miljoner. Shovel Knight tar det bästa från alla spel från den gamla 8-bit-eran och tar influenser från moderna spel. Vi pratar om gamla klassiker som Super Mario Bros. 3, Castlevania, Mega Man, DuckTales, men även nyare spel som till exempel Dark Souls. Spelet levereras även med en av tidernas bästa soundtrack jag upplevt. Spelet nådde så många stretch goals att Yacht Club Games gav ut content till spelet 5,5 år efter release, vilket senaste släppet var nu i december. Deras mest ambitiösa kampanj hittills. Om det är ett spel jag kommer spela från detta decennium i all framtid så är det Shovel Knight. Shovel Knight är awesome. Det är... Alltså fan vad jag har spelat. Det är tack vare Stefan jag började spela det, så att det får jag tacka för. Nej, det var bara den kommentaren. Vi hade Isak Hammerin skrev också. Så från Journey och Destiny till Uncharted 4 och Devil May Cry 5? Frågetecken. Jag vet inte ifall det är dina favoritspel, Isak, eller om det var en fråga. Men det, ja. Det är väl bra spel. Förutom Destiny. Ja. Mm. Så det var det vi hade på Facebook i alla fall. Jag är inte riktigt lika... Jag vet inte om jag har något på Twitter. Tror inte. Nej, inte vad jag minns. Nej. Ja, ska vi bara snabbt gå igenom vad vi ser framåt under året nu då? Det tycker jag definitivt. Det är inte helt otippat att du ser fram emot andra episoden av The Last of Us. Nej, och vi behöver inte gå in så mycket på varför. Liksom det, tvåan kommer och det är en uppföljare som jag inte kände behövdes, men nu när den kommer så jag är grymt hypad på det. Och jag har ändå liksom, jag är ändå confident över att de lyckas ska man säga berättiga dess existens med en story som faktiskt känns naturlig och bygger vidare på deras relation. Ja, alltså jag är helt inne på ditt spår liksom, att det här är spelet jag absolut inte tyckte behövdes, för att första spelet är så himla komplett i sig. Men när jag hörde själva intromusiken spelas på Sonys presskonferens när de utannonserade The Last of Us 2, så kände jag bara, fan vad jag vill ha det här spelet, även att jag inte ville ha det här spelet. Mm. Och det är liksom allt vi har sett av det ser verkligen fantastiskt ut. Så att det kommer bli awesome. Frågan är ifall det blir lika bra. Det är en väldigt hög ribba att komma över. Men vi får se. Sen kan ju nog både jag och Johan skriva under på att Doom Eternal kommer. Det är... Ja. Det skulle kommit i november redan förra året. Men blev framskjutet till mars. Och även om det är liksom, man ska inte bli sur över att någonting försenas. Man vill att de ska få all tid i världen för att liksom göra en så bra produkt som möjligt. Men det kändes som en liten gut punch då, för att jävla vad jag ser fram emot det spelet. Mm. Och det är som sagt, jag vet inte hur mycket vi har att tillägga där. Det, är liksom, det ser bara ut att vara mer av det briljanta liksom döds metal action som vi har förälskat oss i redan. Så... Men bara liksom mer av spelet, mer av musiken, fler nya fiender, mer... det hade varit kul. Och liksom bara ja. Mer ös. Mer ös, ja. Mer arg Doomslayer. Och vi vet ju att de har tillfört grejer, typ som att nu har man en enterhake bland annat, och vi
och har liksom mer mobility. Man kan klättra på väggar och grejer. Så det är, jag tror det. Och id Software säger att de känner sig confident i att säga att det är det bästa spelet de någonsin gjort. Så att jag tror vi har någonting väldigt speciellt att se fram emot där. Har du någonting du kommer på just nu, Amanda? Ska jag ta nästa på listan? Alltså, jag hoppas ju innerligt att Super Meat Boy Forever släpps i år. Just det. Jag älskar första spelet. Jag tycker att det är fantastiskt roligt. Det kickar igång någonting inuti mig som gör mig till någon form av jävligt envis gnu. Jag bara spelar om och spelar om och spelar om. Ja, men jag tycker om den typen av svåra spel. Jag är inte bra på tredimensionella svåra spel. Utan när det är tvådimensionellt är det rakt upp i mitt garage, skulle jag på säga. Det lät konstigt. Nej. Lät det stinky. Det stinky. Ja, det får hoppas på. Det har inte ett bekräftat release-datum då, alltså. Nej, alltså det skulle egentligen släppts i april förra året. Jaha, okej, okay, ja. Men nu då, står då det i alla fall 2020. Så jag håller tummarna och tårna. Ja, samma här. Något annat jag hoppas kommer i år är ju Elden Ring. Från Softwares nya spel. Och det är fortfarande väldigt snålt på detaljer kring detta. Som jag förstår, det ska vara lite med över en öppen värld. Och i alla andra avseenden så hade jag liksom, i alla andra fall så hade jag känt bara, åh fy fan, ännu mer open world. Men jag är grymt nyfiken på att få se vad From Software ta med sig till den subgenren och vad de kan göra med liksom den ytan, precis som Nintendo då, som inte vanligtvis gör open world-spel och kommer med nytt perspektiv på det. Och George R. R. Martin har ju haft ett litet finger i liksom i skapandet, eller åtminstone. Ja, finger i stinky. Han har varit konsult på projektet, så det blir väldigt spännande. Och se vad som händer där. Vi får se om det släpps i år. Jag vet faktiskt inte riktigt. Ja. Och sen så släpps ju Ori and the Will of the Wisps i år också. Ja, vilket jag också ser fram emot. Om 2D och svårt som röven. Fan vad vackra de här spelen är. Och ja. Alltså det är liksom bara perfekta kombinationer mellan visuell och liksom ljudbaserad skönhet. Alltså soundtracket i det spelet är så jävla vackert. Ja, alltså det var ju med stor sorg när jag hade släppt det, när jag hade köpt det till PC och jag inte kunde spela det. Alltså det, oj. Vissa spel kunde jag spela på min laptop tidigare, nämligen. Okay. Så för typ 4 år sedan skaffade jag den när Steam hade någon sån här superrea som de ofta har någonstans på våren. Däremot för om det är 2 år sedan så spelade jag första spelet med Tobbe Fix från Svampriket och vi streamade hela spelet i en sittning. Och den sittningen gjorde så jävla ont i röven, måste jag bara säga. Spela inte det spelet i en sittning på en pinnstol. Det är inte bra för en sittben. Alltså jag hade så ont i sittbenen. Och då satt jag ändå och spelade minst av oss, för jag sprang ändå och hämtade mat under dagen. Så jag fick liksom röra på mig i alla fall typ 50 meter. Men ja, det var väl 13,5 timme eller någonting i sträck. Aj. Ja. Men det var värt det. Animal Crossing kommer det vara också. Just det. Och det är en serie som jag har varit nyfiken på och liksom varit nära på att hoppa in i. Men Jimmy har sagt, jag vet inte riktigt om det är din grej. Alltså, det enda man gör är typ att vandra runt och liksom typ så här plocka saker och... Men det är liksom, det är bara ett spel som om jag känner att jag kommer att vara tvungen att köpa. Mm. Jimmy var väldigt inne på att det var spännande att man kunde crafta möbler, tror jag, eller någonting i den stilen. Mm. Alltså det verkar väldigt mysigt, men det är någonting som helt har gått mig förbi. Jag har liksom inte testat det direkt. Nej, alltså det släpps ju samma dag som Doom Eternal, så det mår ju inte jättebra. Mm. Det ligger lite det är väl lite så här olika
grejer. Oh, för min egen del menar jag. Alltså, ja. Jag tror inte att det kommer kannibalisera varandras liksom, kännesiffror. Men för egen del så... Ja, precis, jag tror att... Eller jag vet att jag kommer prioritera Doom. Men, nej. Nu blir det bara Animal Crossing. Nu blir det... möbler. Resident Evil 3-remaken också. Ja, gud ja. Resident Evil 3-remaken ser jag jättemycket fram emot. Tvåan vann ditt Game of the Year förra året, Johan. Och det var på min topp 5. Och jag hade ett helt avsnitt förra veckan där jag bara snackade om hur jävla kul Resident Evil är nu för tiden. Så att, jag ser jättemycket fram emot Resident Evil 3. Ja, vi vet väl att inte jag är den som kommer att spela skräck, Oliver, efter vad du såg igår. Ja, men alltså, kolla här. Du skrek några gånger. Vi kollade Conjuring hemma hos mig. Jag skrek väldigt Amanda högt några gånger. Jag skrämde ju mig för att jag skrek. Ja, min fru är på att skita ner sig. Men du tog det ändå. Ja. Och du lever fortfarande. Ja, ja, och jag hade inga mardrömmar i natt. Ja, men då såg jag inte själv. Ja. Nej, men så jag tycker vi tar någon kväll och kör lite Resident Evil. Mm. Ett annat spel som skulle släppts i april, men nu, som nu blir september, Cyberpunk 2077. Till din enorma besvikelse. Ja, gud. Eftersom att jag och Jenny väntar vår första liten knodd. Och hon är beräknad, eller ja, hon, vi vet inte vad det är, men jag hoppas det är en hon. Blir det en han, då lämnas han till vargarna. Ja, precis. Eller på brandstationen åtminstone. Nej. Det var ett skoj. Det blir bra oavsett. Men hen är beräknad till den 29 juli. Så att i september är jag pappa. Vi får se hur det går. Och jag hade lite panik över det, för min plan var liksom att ta mig igenom Cyberpunk innan det blir av. För att det lär ju bli ett ganska stort och liksom involverande spel. Du får spela här om 5 år. Ja, eller så kommer Cyberpunk vara allt du spelar i typ 3 år framöver. Ja, precis. Men det var faktiskt några föräldrar som sträckte ut en hjälpande hand där på Twitter och sa att det kommer nog gå bra. Jag har aldrig spelat så mycket som när jag hade när våran unge var nyfödd. Hon bara låg och sov på bröstet hela tiden. Så att det gav mig lite hopp. Det är skönt ändå. Ja. Cyberpunk, alltså det Witcher-skaparna, det finns ingen liksom alternativ verklighet där detta inte blir liksom en riktig snackis i år. Så det ser vi jättemycket framåt. Och detta är alltså första gången sedan 2001 som Microsoft lanserar en ny konsol med ett Halo-spel på launch. Halo Infinite är planerat att släppas tillsammans med nästa Xbox nu i höst. Och jag vet att både jag och Jimmy ser väldigt mycket fram emot Halo Infinite. Det är mycket som kan gå fel, för att Halo inte riktigt varit vad det brukade vara på senare år. Femman, det senaste, är väl alltså generellt accepterat som det svagaste kampanjen, men jag och Jimmy och många andra känner att multiplayen är verkligen helt fantastisk i Halo 5. Så jag hoppas att multiplayen inte förändras för mycket, men att de i kampanjen då vågar liksom ta lite risker, göra en God of War av det. Det står mycket på spel, känner jag, för att 343 har inte haft en riktig liksom riktig hit sen de tog över varumärket, och Halo har inte riktigt varit så hett. Det vill säga, trean har det inte riktigt varit lika hett som Microsoft vill att det ska vara. Och de behöver kanske inte Halo lika mycket idag, för att de har liksom, Xbox har ju morfats och utvecklats och blivit mycket mer än en Halo-maskin idag. Men samtidigt vill de ju givetvis också att, precis som Sony har de här liksom riktiga liksom moderna klassikerna som God of War, Last of Us och Horizon. Och jag tror definitivt att om de spelar sina kort rätt så kan Halo Infinite bli det. Um,
Ska jag fortsätta rabbla här, eller har ni någonting att tillägga? Kör i vind. Bayonetta 3 utannonserat. Jag vet inte riktigt när de planerar släppa det, men i år så är det ju faktiskt 6 år sedan 2:an kom, vilket känns helt sjukt, för 2:an känns ändå ganska ny i min skalle. Oj. Ja, det var... Oj. 2014 kom det. Och så att... Ja. Bayonetta 1 och 2 är skitbra actionspel och jag ser väldigt mycket fram emot 3:an på Switch. Jag hoppas det kommer i år. Hoppas. Mer av japanska utvecklare. Jag vet att Tango Gameworks, tror jag de heter, Evil Within-skaparna, utannonserade ett nytt skräckspel som heter Ghostwire Tokyo på E3 förra året. Och jag är ett stort fan av Evil Within 2. Jag är ett stort fan av Shinji Mikami. Nu vet jag inte hur involverad han är i just det här projektet, men det är ju hans studio. Och japansk survival horror kan bli alltså intressant. Ja, men alltså det är liksom Resident Evil, Silent Hill. Det är rätt uppe i mitt garage, om man säger. Så att ja, vi vet väldigt lite om det här spelet, men bara liksom att Tango Gameworks håller på att bli en nytt skräck IP, det är väldigt spännande för mig. På Game Awards var det, tror jag, som vi fick Senua's Saga Hellblade 2 utannonserat. Precis. Och vi vet inte om det kommer vara redo för lanseringen av nästa Xbox, så det är mycket möjligt att det här inte är för 2020, men omöjligt är det inte, och jag ser väldigt mycket fram emot Hellblade 2. Jag tyckte om ettan väldigt mycket. Mm. Väldigt imponerande vad ett så litet team kan göra, för att de är så talangfulla. Ja, absolut. Och Ninja Theory är, det är verkligen den typen av studio som Microsoft verkligen behöver. Så att det är verkligen en win av dem för att liksom ha tagit in dem under sitt Xbox-paraply. Ja. Har jag fått en liten minneslucka, eller har vi nämnt remaken av Final Fantasy 7? Nej! Take it away! Okej. Ja, den kommer i år. Ja. Hej. Har du spelat originalet? Det har jag inte. Eller jag har inte spelat. Nej. Klart, rättare sagt. Jag har spelat det. Jag tycker i ärlighetens namn att inledningen är ganska så trög. Jag tycker att det är ett bra spel. Jag tycker inte det är det bästa Final Fantasy-spelet. Men jag är väldigt intresserad av vad de gör med liksom det här första kapitlet som det egentligen kommer bli. För det kommer bli flera kapitel av Final Fantasy 7. Mm. Och det här kommer väl i mångt och mycket bara utspela sig i Midgar. Som är en ganska så seg del att ta sig ur. Men jag hoppas att de gör något väldigt intressant med det istället. Final Fantasy 7 är ju liksom en av de mest folkkära tv-spelen någonsin. Och, ja, det finns så mycket i det som många tänker på när de tänker tv-spel. Alltså, vi har ju allting från antagonisten till exempel till musiken. En viss karaktärs död som blev väldigt revolutionerande när spelet släpptes 1997. En viss karaktär. Ja, men försökte jag vara lite trevlig. Jag älskar att vi tassar runt så här, ja, typ Aris två död. Decennier gamla spoiler. Darth Vader är Lukes pappa förresten. Åh nej. Kör någon. Nej, men jag håller med. Alltså, det har haft enorm impact och sen är det ju fult som stryk alltså. Kollar man på det idag ser det ut som ett gammalt härke. Idag, ja. Ja, verkligen. Nej, men då, okay. Då var det cutting edge. Jag har sett folk spela det. Jag har aldrig spelat det själv. Jag har en kompis som gillar det väldigt mycket. Och jag har tittat på när han spelat. Men jag och JRPG alltså. Det finns liksom undantag. Jag tog mig faktiskt igenom Final Fantasy 15. Och typ det enda Final Fantasy-spelet jag har spelat. Jag har klarat 4:an och nästan 6:an. Oj, ja, riktigt old school. Ja, det är sån jag är. En gammal liv. Jag kommer hålla ögonen öppna på detta, även om det inte liksom är ett spel som är gjort för mig givetvis. Mm. Jag har ju precis börjat med Kingdom Hearts. Jag köpte den här liksom samlingen som de har på PlayStation Network. Den var ju prisnedsatt från typ 1100 till 300 kronor. Så jag bara... Jag hade innan jag såg det, eller jag bara gick igenom liksom typ olika liksom på den här rea-sidan de hade.
Och jag hade inga planer på att spela Kingdom Hearts hela mitt liv. Men så såg jag det. Jag bara, fan vilken prisnedsättning. Jag bara måste ha det. Och så det har jag börjat med. Jag köpte trean på det igen. Ja. Nej, så att jag vet inte, om jag verkligen gillar Kingdom Hearts så kanske det blir liksom att jag får en itch som behöver klias, och då har vi ju Final Fantasy där i så fall. Ja, absolut. Breath of the Wild-uppföljaren är under utveckling och vi vet inte om det kommer i år. Och om det inte vore för att det är en direkt uppföljare så hade jag förmodligen sagt att det är nog ganska självklart att det inte kommer i år. Men det är ju en direkt uppföljare, precis som Majora's Mask var till Ocarina of Time. Och jag kan mycket möjligt se liksom att de använder stora delar av samma karta i princip och liksom väver in en ny berättelse i det helt enkelt. Och bara expanderar kanske. Grej. Precis. Mer Zelda säger jag aldrig nej till. Och ifall de kan slänga in lite mer liksom traditionella dungeons med mer involverat narrativ så kan det bli väldigt bra. Och det sista jag har på min lista är Ghost of Tsushima. Ja, precis. PlayStation 4 exklusiv titel som jag kan tänka mig faktiskt gör någon form av gästspel i någon remaster eller någonting, eller kanske till och med släpps in en specifik version till PS5 senare. Sucker Punch, som är mest kända kanske för Infamous, men även Sly Raccoon-spelen. Jag kommer ihåg PlayStation-bloggarna la ut när de utannonserade spelet. Skrev någonting i stil med liksom, det här är ett sånt spel som vi inte kan fatta att det inte redan finns liksom. Ett open world samurai-spel. Ja, precis. Och jag håller med, jag menar samurajer är ascoola och det är som, jag väntar fortfarande på att Assassin's Creed ska ta hoppet till Asien, helst i Japan, och det ser ju väldigt välproducerat ut, extremt snyggt, och alltså varje gång så någon av Sonys egna studios liksom lägger ut något nytt IP fan vad jag rapar. Jag sitter här och dricker vatten den här gången istället för cola för att jag inte ska hålla på att rapa hela tiden. Och det sviker mig ändå. Din kropp motarbetar dig konstant. Ja, precis. Det jag skulle säga var att Sony har väldigt bra track record med sina liksom med sina egen tillverkade AAA-spel nu. Ja. Och förhoppningsvis blir det som en ny Horizon snarare än en Order 1886. Men jag tycker det ser ut som mer av en Horizon-deal faktiskt. Jag tycker det ser väldigt välproducerat ut och jag ser fram emot det. Låt oss hoppas. Och med det börjar det väl bli dags att runda av lite grann. Ja, det tycker jag. Nu har vi suttit här i typ 2 timmar. Ja, så men att, exakt. Man kan naturligtvis surfa in på spelsnack.com och man kan mejla oss på våra respektive förnamn @spelsnack.com, inte sant? Yes. Vi finns naturligtvis på sociala medier i form av Spelsnackpodd, både på Twitter och på Instagram. Finns också på Facebook. Och ja, där poddar finns. Och vi personligen finns givetvis också på Twitter. Jag heter Oliver Thulin, ja. Johan heter Johan Folsson, eller är det bara Folsson? Johan Folsson tror jag. Johan Folsson, ja. Mm. Vi har Kapten Sten. Som är jag. Med 2 i. Correctum. Och vi har Jimmy... Nej, är det Seppala 13? Seppala 13. Ja. Så ni kan ju terrorisera oss där. Vi välkomnar det. Och tack för att ni lyssnar ytterligare en vecka. Ja. Att ni orkar genomlida detta skräpet, ja. Det vet jag inte hur ni fixar. Rapar och fisar och fel åsikter. Ja. Precis. Ja. Men härliga tider. Jag tycker vi avrundar med en liten puss i ömsken. Hej, hej. Puss i ömsken, det är... Fan, nu kan likadana gå rätt på stinky.